Du har aldrig kommit längre. Ja. Mm. Mm. God middag på dig. Ja, god morgon, god morgon. Ja. Har det hänt något? Ja, knappt något. Bara små. Nej, det är bara små saker. Ja. Och jag vet inte vad man ska säga. Det verkar som att många får helt enkelt stryka på foten lite i det här att vi, ja, vi befinner oss i ett folkbildningsprojekt, antingen de jävlar vill det eller inte, va? Det är ju så, ja. Ja. Att förnika verkligheten nu, det är svårare än någonsin. Ja, det är det verkligen. Det är det verkligen. Mm. Men de som framhärdar, de framhärdar. Jag vet inte vad. Ja, då får de ju göra det. Ja, men de gör ju det. Och det är bara så. Och samtidigt som det spelas nog en bra bit teater på alla håll, möjliga håll och kanter helt enkelt. Det kan vi nog fan utgå ifrån. Mm, det här senaste med Joe Biden, att han inte fick träffa folk. Och såg det i natt och blev förfundet där. Ja. Men... Och samtidigt, vad tänkte du då samtidigt när jag läste det? Mm. Nej, samtidigt så byggde den svenska regeringen ett situationsrum. Ja. Men jag har en stark känsla av att ingen av dem ska sitta i det där alltså. Så kan det nog bli det. Det blir en stund, i början kan det bli det. Ja, visst. Mm, och fan vet om du inte får rätt där alltså. Jag sa, vad sa jag, 16 och 18 va? Ja, du utvecklar från Donalds rättegång där med min far. Ja, 16 till 18 det där så skulle kamelen kliva in. Men inte fan om det är så jävla läge nu när de höjer retoriken så pass som de gör ifrån rysk sida. Och ja, det är inte så där liksom lite förtäckt eller dolt. Att det är för fan mig, ja. Det är spännande, eller spännande, alltså det... Mm, och sen så, det råkar puckan. Ja, det är i alla fall öppna sådär. Och det här med posse comitatus sagt och amerikansk reguljär närvaro på hemmaplan och utländska interferenser eller kanske rent av kinetiska militära interferenser eller... paramilitära interferenser som strömavbrott eller telekomstörningar och sådana där grejer. Det ligger ju liksom i pipen, och om inte Joe Biden får köra bilen längre helt enkelt. Han har dragit in körkortet för han. Ja, då är ju kamelen, ja, om inte hon har lyckats dumförklara sig själv ordentligt till, så jag vet inte. Får hon en ny chans här nu? Ja, det, ja, 17, vilken otur, ja. Mm. Det kan man säga. Ja, och sen den här toppmilitären då, som inte är så speciellt toppmilitär, men i alla fall, han blev i alla fall misstänkt då för grov obehörig befattning med hemlig uppgift, men donnan han ser tydligen fortfarande lite grann på, och det kan väl vara så att toppmilitären i fråga har sagt vad han har att säga. Ja, men så kan man väl säga. Mm. Och om han har anat att Donald Trump är commander i chief, eller kanske många andra. Men lite så, va. Då ja, redan från början sa jag att jag var oskyldig, säger toppmilitären. Ja, det kan man ju säga, det kan han ju vara då. Och greps av Säpo. Ja, det kan man ju också tänka sig ligger liksom i paketet i så fall. Mm, och hon som var anställd vid FRA då. Ja. Ja. Och han hoppas då att hustrun ska få samma besked. Och det förefaller väl inte helt orimligt.
Nej. Nej. Jag tror inte. Det förefaller snarast rimligt. Men det vet vi inte än alltså. Men vi lär få reda på det. Vi lär få reda på det, ja. Ja. Det är spännande ändå de här tiderna. Vilken ordning saker och ting spelar ut sig för. Att de ska spela ut sig, det är vi rätt så på det klara med. Men själva tågordningen, nu är vi ner och petar i dagar här. Eftersom det bara är 2 månader kvar så är inte det någon större analytisk insats från vår sida. Det kan man väl inte säga. Men, frågan är väl om man inte kanske... Det krävs liksom fred där ganska snabbt efter valet. Inte mig emot. Nej, det kan nog vara det alltså. Och jag måste ju säga att de spelar ut för att det ska bli en väldigt speciell jul om inte annat. Det kan vi ju konstatera. Kommer till det också. Ja, det blir ju det alltså. Och det, men innan vi kommer dit så kanske vi ska säga att det är den 4 september 2024. Ja, men det kan vi göra för jag tittar just på de det siffrorna. Och det är lördag hela veckan, eller vad säger jag, men det är i alla fall piglördag. Det är piglördag i alla fall. Så är det, och då är det alltid dags för ett onsdagsmys. Ja, så är det. Och som alltid det största av tack för att ni är med i det här folkbildningsprojektet. Att ni gör vad ni gör, utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Ledning till vidare ledning till upplysning vidare till ännu fler människor som förstår det här och ser saker för vad de är. För nu är det dråpligt nästan hela tiden. Det måste man säga. Det största av tack för går på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegram-tjänsten. Ja, det är att ni hänger med i resonemangen och grejer. Det är ju själva poängen. Att ni gör er själva till människor som det går. Ja, precis. Det är alltså. Gott det. Ja, det är bra alltså. Det är bra. Och ja, första inlägget egentligen då, det är väl där hi då. Och mynthuset i Sverige då. Officiell medalj förgylld med 24 karat som uppmärksammar NATO 75-årsfira med 150 kronor i rabatt. Och det är en sån här fredsduva som flyger där. Och ja, jag vet inte riktigt vad man ska säga om det. Nej, men då säger vi inget då. Det är väl också här historia som det är. Jag tycker det är bra för så här. Ja. Rabatterad och guldpläderad och fredsduva. Ja. Ja, men det blir så fint så. Förgylld i 24 karat. Ja. Ja, för fan, det är bara att titta. Nu ser det ut som att NATO fick ju Sverige och Finland och utbyte då så verkar Turkiet lämna och gå till BRICS istället. Det är som nästa... Det är inte bara det billiga medaljer. Nej. Ja, den här kan man ju gå omkring och stoltsera med över alla fredsinsatserna genom historien. Ja, den kan man gå runt och signalera sin godhet med. Mm. Bära den på bröstet, svällande av stolthet. Ja, det kan man göra. Absolut. Som absolut. En äkta jävla Sven Duva. Ja. Carina Almqvist fick också upp reklamen inom citationstecken. Ja, det kan man tänka sig. Det är nog många av oss som har fått det alltså. Nej, inte jag faktiskt. Det var andra sidan. Jag bläddrar fan sällan i mitt flöde. Jag hinner inte. Nej, det kommer ju bara upp hos mig. Så det är inte så mycket. Jag behöver inte bläddra något speciellt alltså. Det bara rullar. Det sköter sig själv. Jag får allt scrolla själv för att det ska röra sig. Ja, det är inte byts ut liksom. Sådär hela tiden, högst upp. Man har bara några sekunder på sig. Sen bara borta liksom. Så här är rena skedmåtningen. Ja, det kan man faktiskt säga lite grann att det är alltså. Mm. Och Vemblad publicerade i morse 06.00.00.00 på 10 miljondels sekunden alltså. Och ja, det handlar om Sida och så sabotera Sida för den nya regeringen.
Och det kan väl vara en liten uppvärmning så där, för SIDA vet vi ju är ett fint biståndsorgan som inte alls ägnar sig åt bestickning och sån här, eller ordnar med muter till olika länders statschefer, regeringar, förvaltningar och så vidare. För SIDA är en representant för den humanitära stormakten. Det kan man säga, det här. Det kan man säga. Ja, visst. Mm. Ja, varje rutinerad statstjänsteman vet att ett maktskifte innebär förändringar i verksamheten. Ja, det kan man ju säga. Men regeringskansliets 5000 personer, de sitter ju där de sitter. Så... Det gör de. Det byts ju bara på 300 varje gång. Ja, 5000. Så... man kan säga att den... det är själva, vad ska vi säga, ryggraden. Det är själva klänget, ja. Men precis alltså. Det är den där kletpunkten, alltså. Allting klippar igen. Ja, statstjänstemannen känner också väl till att nya regeringarna kommunicerar sådana förändringar till sina myndigheter genom regleringsbrev. Det och är sannolikt också införstådd med regeringens rutin att besluta om regleringsbreven på något av sina sammanträden före jul- och nyårshelgerna. Varför då, tror du? Kanske var det bråttom. Nej, men det håller han av bokslutet. Det är ju kalenderåret till slut. Ja, eller också är det som i Federal Reserve. Till det, ja. Så kan det också vara. Ja, just det. Det var inte så många som var där. Men det är ju användbara, helt enkelt. Ja, precis alltså. Exakt. Ja, och det kan vara överenskommet, så det är inte så konstigt. Man kommer helt enkelt överens om att ett erforderligt antal representanter från respektive sida samlas då och då, där och där. Ja, eller åker på semester där och där helt enkelt. Då ska inte vara med i besluten. Mm. Nej. Ja, om den nytillträdda regeringen dessutom öppet berättat att det väntar stora reformer inom politikområdet där statstjänstemannen arbetar, bland annat i sin första regeringsförklaring, finns det några givna slutsatser att dra för vederbörande? Till exempel att myndigheten i väntan på regleringsbrevet bör vara återhållsam med att fatta beslut som försvårar regeringens möjligheter att få genomslag för sin politik. Ja, det låter ju precis som det är gjort för att det ska vara tvärtom då. Det är en slutsats man kan dra. Ja. Trots detta alltså så valde Jämtin att fatta beslut som när de så småningom uppdagades orsakade stor vrede på regeringskansliet. Nåja, nu ska vi nog inte överskatta vreden på regeringskansliet. Det kan man nog säga. Det händer inte mycket från politiskt håll utan att regeringskansliet är införstått, så att säga. Så är det. Så är det. Men ordningen är lite omvända. Sådär. Ja. Det där är ju konstigt. Om statstjänstemannen frågade dessutom själv har varit politiker i många år och minister i en tidigare regering, råder det föga tvivel om att allt ovanstående är självklarheter. Ja, men eller hur? Så är det väl. I mitten av december 22 stämde Karin Jämtin fullständigt in på denna beskrivning. Hon hade då varit generaldirektör för biståndsmyndighetens SIDA närmare 6 år och dessförinnan bland annat varit biståndsminister och socialdemokratisk partisekreterare. Hon om någon känner alltså till tågordningen i det här sammanhanget. Så är det ju. Karin har varit med länge. Ja, trots detta valde Jämtin att den 16 och 20 december fatta beslut som när de så småningom uppdagades orsakade stor vrede på regeringskansliet alltså. Där det uppfattades det som sabotage mot den nya regeringen. Ja, jag vet inte om regeringskansliet har så mycket i de sammanhanget att säga. Med tanke på att det är bara, vad sa du, 300 va? Ja, det är runt omkring bara. Ja, jag för mig det också alltså. Ja. Mm. Det där är ju konstigt. Jämtins beslut var att teckna nya 5-åriga avtal med 2 civila biståndsorganisationer. ACT, Svenska kyrkan och Forum SIV, tidigare Forum Syd.
Akt och Forum SIV är två av SIDA sammanlagt 16 så kallade SPO-er, strategiska partnerskapsorganisationer. En betydande del av det svenska biståndet distribueras ut i världen via dessa SPO-er. Nej, men det var väl konstigt. Oh. Va? Bolag och bolag och bolag, höll jag på att säga. Men ja, juridiska enheter staplade på varandra för att dölja vad man håller på med. Men vilket dolskt modus operandi. Det är svårt att verkligen förstå hur det här går till. Vilka lurifaxar liksom. Busan helt enkelt. Ja. Ja. Det var ju konstigt. Det är ingen hemlighet att det funnits en borgerlig och sverigedemokratisk kritik mot SIDAs SPO-samarbeten. Att miljarder betalas ut i ideella föreningar försvårar insyn. Va? Vi är slagna till häpnad. Ja, vi ligger och sprattlar på golvet nästan som sköldpaddor. Mm. Flera organisationer har fått återkommande kritik av bland annat SIDAs internrevisorer. Och de har anställts i sin tur, av vilken anledning då, med vilket syfte. Det kanske vi kan återkomma till någon gång. Ja, för bristande styrning, kontroll och skydd mot korruption. Ja, det var ju konstigt. Ett antal som till exempel Naturskyddsföreningen, Civil Rights Defenders och nämnda Forum SIV är lika mycket politiska aktivister som biståndsarbetare. Några, framförallt Olof Palmes internationella center Union to Union och We Effect, är en del av eller står nära arbetarrörelsen. Ja, men är det så att de har institutionaliserat den här korruptionen då, kan man säga? Det kan man säga. Det kan man säga. Det har faktiskt aldrig varit något annat syfte. Va? Det var nej, nej, det var så från början. Mm. Ja, absolut. Det kan man vara helt säker på faktiskt. Det var därför tämligen väntat att tidigare regeringen i sitt första regleringsbrev till SIDA skulle instruera myndigheten att undvika nya SPO-avtal. Allt annat hade försvårat möjligheten att förändra biståndspolitiken eftersom nya avtal hade sträckt sig över hela mandatperioden. Och man kan väl säga så här, de här organisationernas verksamhet är en förutsättning för att Sverige, eller ska jag inte säga Sverige, utan svenska intressen ska kunna vidmakthålla sin position och situation i de här respektive länderna. Ja. Ja. Det är precis så det är. Ja. Och då kan jag undra sig, men vilka är det som arrangerats och det har blivit så här då? Mm. Från start som sagt. Mm. Och det hade alltså försvårat möjligheten att förändra biståndspolitiken eftersom nya avtal hade sträckt sig över hela mandatperioden. Då skedde också. I regleringsbrevet uppmanades utom SIDA att om myndigheten ansåg att nya avtal var nödvändiga, inte teckna dem på mer än ett år. Men regleringsbrevet klubbades den 22 december 22, två respektive sex dagar efter att Jämtin fattade beslut att Act och Forum SIV skulle beviljas nya femåriga avtal och stöd på sammanlagt nästan 2 miljarder kronor. Det är ganska små pengar. Formellt bröt SIDA således inte mot regleringsbrevet i och med Karin Jämtins beslut, men besluten var enligt källor på utrikesdepartementet då till Vänblad eller Vänström, eller fan inte Vänblad, fortfarande uppenbart i strid med vad som förväntas av en myndighetschef. Dessutom undertecknades avtalen först i februari och mars 23, flera veckor efter regeringens beslut. I två andra fall valde dock Jämtina öppet gå emot instruktionerna i regleringsbrevet. En bit in på 2023 fattade SIDA beslut om att teckna ytterligare femåriga avtal. Jaha. Detta skedde dessutom samma vecka som Jämtin informerats av regeringen om att hennes förordnande inte skulle förlängas. Det är onekligen en händelse som har tydliga drag av en tanke. Ja, men vem då får nog fan tänka fler än en tanke? Lite till, ja. Ja, lite till, ja. Precis. På andra sidan, han är väl begränsad av sitt arbete vad det gäller tänkande. Han skriver ju trots allt i Svenska Dagbladet. Ja, det kan man ju säga också. Mm. Men med det sagt, så nu är det de tider det är så. Så, mm. Och inte blir det mindre ögonfallande av att besluten rörde två organisationer kopplade till arbetarrörelsen. Den fackliga biståndsorganisationen Union to Union respektive kooperationens biståndssamarbete We Effect. Och det handlar inte om några småsummor. Totalt beviljades stöd på 1,2 miljarder kronor.
Jag vet inte, är det säkert att Jämtin inte har fått någon kickback i det här? Kanske inte den här gången, men tidigare har varit. Ja, den här gången vet jag inte riktigt hur, om hon var lika fri som tidigare. Nej, hon var nog inte lika fri i manöverna, det tror inte jag. Alltså. Nej. I beslutsdokumenten finns till och med en artikel eller en särskild anteckning om att Sida noterat instruktionerna i regeringens regleringsbrev, men att generaldirektör bedömt att det är motiverat att teckna avtal eftersom insatserna utformats, bedömts och beslutats utifrån ett antagande om att reguljär arbetslängd är möjlig. Ja, vad ska man säga? Ja, det kan fortgå som vanligt då, eller vad tänkte man? Tänkte man fel. Ja, på UD uppdagades beslutet först efter att Karin Jämtin hade lämnat Sida för att bli landshövding i Västernorrland. Tänka sig att hon hamnade där också. Det ledde till att den nya generaldirektören Jakob Granit, en hård typ, och överdirektören Marie Ottosson kallades upp till departementet för att förklara sig. Ottosson, som till skillnad från Granit medverkade i beslutet om nya stöd till fackliga union, Union to Union och kooperationens WeEffect, medger idag att besluten fattades på fel sätt. Sida borde ha informerat UD informellt om avsikten, givet att det var stora beslut under lång tid framöver, skriver hon ett mejl till undertecknad. Att varken Sida inväntade det följa eller följde regeringsinstruktioner har nu lett till att myndigheten i efterhand fått meddela de fyra SPO:erna att avtalen kommer att ses upp till nästa årsskifte. Något som har lett till kraftig kritik mot regeringen. Jaha. I en debattartikel i Göteborgsposten den 11/4 skrev exempelvis Forum SIVs ordförande Magnus Lindell att regeringen förklarat krig mot Sveriges biståndsorganisationer. Union to Unions generalsekreterare Maria Nyberg har beskrivit uppsägningen av det nyskrivna avtalet som en chockerande kalldusch. Arbetsvärlden den 18/3. Dagens Nyheter rapporterade häromdagen hur folkrörelser rasar mot förändringar som hetsas fram. Ja, nu sitter den här korruptionen, är det? Det är precis vad jag tänkte på. Ja. De vill inte gärna överge Nej. En missriktad vrede enligt överdirektör Marie Ottosson informerades berörda SPO redan vid undertecknandet 23 att deras avtal riskerade att sägas upp. Ja, enligt överdirektören alltså. En missriktad vrede det där. Ja. Jämtin tycks ha agerat som politisk aktivist i sin roll som opolitisk myndighetschef. För en utomstående framstår det onekligen som att regeringen har fog för sin ilska mot Jämtin. Och det för misstankarna till att hon avsiktligt försvårade för Johan Forssell att stöpa om biståndspolitiken. Jämtin tycks ha agerat som politisk aktivist, alltså. Inte som opolitisk myndighetschef. Man kan också fråga sig om, är det lämpligt att en tidigare partisekreterare fattar beslut om att frångå regeringens instruktioner för att bevilja miljardstöd till organisationer som står Socialdemokraterna nära. Jag vet inte. Hur Sidas avgångna generaldirektör ser på saken, det får vi inte veta. Efter att han har sökt henne då, i 2 veckors tid, meddelar Karin Jämtin att hon vill inte lämna några kommentarer till det här. Hon gör en moddan. Ja. Alltså överlag så är opolitiska myndighetschefer, det är så jävla lämpligt att ha en sån som henne där, till exempel, som aldrig har haft ett vettigt jobb i hela sitt liv, enbart politiska uppdrag, inte ens examen ifrån påbörjade studier. Nej. Ja, men hallå eller? Det är ju så hjärndött som man fan, jag vet inte vad man ska ta vägen. Och sen står det så här också på hennes viker då, att posten som generaldirektör för biståndsmyndigheten Sida hade länge varit vakant. Och regeringen Löfven hade tackat nej till 28 kandidater innan Jämtin utnämndes i maj 2017. Att Jämtin tillsattes som generaldirektör utan att ha sökt tjänsten fick kritik. Men ingenting är riggat för någonting här. Nej.
Och som sagt, hon fick nog fan kickbacks på det sista här också. Bara för, inte minst då, för att det ska bli jävligt. Och hon kunde inte ens säga nej alltså. Nej, hon kunde troligtvis inte det. Nej. Jag vet inte hur hon sover på nätterna nu, men hon sover nog inte utan hjälp av kemikalier. Jag vill prova fan. Nej, det är jävla med... Ja, hon har varit med länge som sagt. Ja. Det där är ett genombrott. Det, det här var en speciell grej alltså. Bensinpriset under 17 kronor. Och, ja, men det var inte det som var ändå. Jo, det var ju speciellt. Jo, alltså. Det var ju sin. Ja. Mest sen, i putan på ändå skribettens namn. Ja, just det. Det kommer sen alltså. Och på något vis så har jag då, jag vill liksom som stridsmåla lite först då. Och jag har ju sagt som en idiot då att det måste vara liksom 17 spänn liksom, då kommer de att fatta. Men jag har ju samtidigt inte sagt liksom att 17 spänn därifrån eller därifrån. Okej, fan. Det är väl lite krystat tycker jag. Men ändå inte alltså. För det kommer så här nu. För det är inte vem fan som helst som skriver det. Det är någon som heter Alba Omega. Och det är möjligt att Alba Omega existerar på riktigt alltså, men för mig blev det ju det blev ju klockrent tänkte jag, men vad fan tänkte jag liksom. Ja. Och för Albas betydelse, och prästen har ju sin Alba under också, som vit grej, som en vit, ljus, lycklig, nobel, lysande, en gryning, ljusning, alltså symbolen för renhet. Alba är ett könsneutralt namn av främst latinskt ursprung som betyder vit. Alba ofta kopplat till latinska albus, förkroppsligar de ytterligare betydelserna ljus, lycklig, dess utstrålning lockar mycket överflöd. Och omega då, den sista bokstaven i det grekiska alfabetet används. Det står faktiskt inte omega. Vad står det då? Alba Q-mega. Q-mega, ja. That's fine. Ja, men jag tog det på omega. Vi gjorde faktiskt ingenting sen. För om man heter, om man ska ta det på Q-mega så, jag vet inte fan, då blir det ju liksom mega Q då, eller? Ja, men ja. Mega kul. Men då är det i alla fall ett folkbildningsprojekt kan man säga sådär. Ja, upplysning ser ut att handla om i alla fall. Och sista alfabetet, eller bokstaven där, alltså den yttersta gränsen för en uppsättning i motsats till alfa då. Den första bokstaven i det grekiska alfabetet. Och ja, det här är ju lite komiskt alltså. Ja. Sådana här ordläkar. Hur kommer det sig? Och 17 kronor just också på Q-mega. Benny Olsson skriver här, man kan ju ana att Q-mega har en alldeles egen betydelse i tiden, men det får vi se. Ja. Så är det. Ja, vilket det är, det spelar ju ingen roll, alltså det blir liksom samma sak ändå här på något vis. Alltså. Och den som inte, jag menar, är det signaler eller är det signalering eller inte det här? Mm. Den som tror att det inte skickar signaler så att man behöver... Ja. Man kan ju ana i alla fall att det här är något lurt alltså. Man kan ana att det är någonting som är något annat än vad det ser ut att vara. Ja. Jaha. Och det har blivit en skjutning då i Trångsund någonstans. Och i högstadiet, den nionde klassen. En nionde klassen, jaha. Ja. Inne på toaletten. Ja. Och det är väl naturligtvis... Det senaste jag läste så var han som var skjuten, han låg där så bra. De där vapnen alltså, de är ju inte särskilt lagliga alltså som används. Nej, de är inte. Andra tillägget till den amerikanska konstitutionen ger medborgarna rättighet att inneha skjutvapen och finns i två versioner. En version som godkänns av kongressen och en som ratificerades av staterna, till skillnad från skillnaden är versaliseringen av militia, people och arms och ett kommatecken. Ja, det här är lite speciellt nu och amerikanerna resonerar ju som så att det här är ju främst medborgarnas möjlighet att skydda sig mot övergrepp från regeringen, men så skulle ju aldrig
den svenska regeringen göra? Nej. Nej. De skulle aldrig införa repressiva åtgärder. Och det här folkbildningsprojektet, vet ni vad? Det går ut på att skapa optik, skapa en bild, göra så att folk ser och förstår. Och om man ska vara riktigt krass så kan man väl säga så här. Jag gissar att vi under, i den händelse av att vi skulle behöva förvaltningsassistans från exempelvis USA då i form av det här DCA-avtalet, att vi även kommer beröras av de här sakerna. Mm, för att få rätsida, för det verkar vara en del som handlar om det svenska rättssystemet just nu alltså. Det får man lov att säga. Det verkar vara så. Det verkar vara så, ja. Och det är ju varskott sedan några år tillbaka dessutom att det handlar om det. Så. Mm. Vi får fortsätta tro på det. Jag har inte hört något om att det har slutat handla om det. Nej, precis. Och sen kommer Annie Profit upp. Ja. Oh. Och ja. Ja, riktigt jävla häxebätten. En gradvis återhämtning av både den globala och svenska konjunkturen väntas. Men den prognosen hänger på att centralbanken sänker styrräntorna. Styrräntorna, det är den där som inte har någon mekanisk koppling. Ja, det är ju det. Alltså. Det är det, va? Ja, det är den hon menar. Alltså. Ja, det är själva så här, kulissbyggnadsfelet i det här. Som man har gjort då och som ändå har gått hem ganska länge, det får man ju säga. Oj, oj. Och det tyder ju på att sådana som du och jag har inte varit så där våldsamt framgångsrika tidigare. Nej. Nej, men det kan ju också bero på att jag för min del har inte ens ägnat mig åt detta mer än i ungefär 10 år. Va? Och det måste jag säga, på de 10 åren så tycker jag det har varit en väldigt bra. Jo, men jag tänkte så här, där jag håller på länge, så om vi säger att det här... Ja. Ja, men jag säger ju... Införandet då av det här med, om vi säger att vi säger att styrventilen är Fed i New York, va? Och sen så, och det var 13 och sen är vi bak på Morgan och vi är här på Wells Fargo och silvermyntfoten och hej och hå alltså. Och jag vet inte om du såg det där med har du kollat det på Wells Fargo grejen där? Filmen? Nej. På Netflix? Nej, ja. Nej. Nej, men jag tänkte, för det var lite lustigt, jag slog ju på det. Det fanns ju en Morgan-dollar, fast det var konstnären Morgan och någon annan. Men det fanns en Morgan-dollar för vid tiden i det här i alla fall. Ja, jag undrar. Och om det inte var både det ena och det andra. Och det slog mig sen då att naturligtvis den här figuren, banditfiguren som rånade diligensen, jag undrar... om man verkligen fick behålla hela rånbytet, om man säger som så. Det är ju möjligt att de kanske hade en big guy som de lämnade till. Det kan ju vara så. Ja. Mm. Banken räknar med att Nordea-banken alltså räknar med att Riksbanken sänker räntan 2,75 och så bla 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 bla. Men i alla fall det här principfelet är ju det att det är tillväxtkravet som skapas av att enskilt kontrollerade räntebelastade krediter, räntan staplas på hög, den ackumuleras över tid alltså. Och därför har man någonting som heter inflationsmål. Och det innebär att man ska möta då det här tillväxtkravet med inflationen. Och det i sin tur påstår man då är prishöjningar. Vilket ju är fel eftersom inflation är ett inflöde av någonting. Inflation då är ett ekonomiskt system. Alltså det enda som kan flöda in eller ut i ett sånt, det måste vara pengarna. Mm. Betalningsmedlet. Ja. Vad ska det annars vara? Och principvärdet då, eller principalvärdet på de här pengarna, det är alltså enskilt kontrollerad räntebelastad skuld och ingenting annat. Och hur man nu skulle få fram prishöjningar utan att åstadkomma det på konstgjord väg, för det finns ingen mekanisk koppling att priserna automatiskt går upp bara för att människor har mer pengar i fickorna. Det är inte så att de vill betala mer. Nej, det är oerhört sällan folk vill betala så mycket som möjligt. Det brukar ofta vara precis tvärtom. Och frågan är, hur märker ICA-handlarna att folk har
mer pengar? Är det att de märker att vinsterna går upp då, eller vad fan är frågan om? Jag tror de märker helt enkelt att folk handlar mer än vad de brukar, och då ser ut fan, de måste ha mer pengar, då höjer vi priserna. Ja, precis. Brukar, men ändå får betala mer. Alla är glada. Ja, nu krävs det i alla fall precisionsspel av centralbankerna, skriver Profit då. Och även SEB, Swedbank och Danske Bank spår att räntan kommer att ligga runt 2% nästa år. Och jag skulle säga att det här kommer bli jätteintressant de närmsta 8 veckorna. Absolut. Inte minst den ekonomiska delen kommer bli jävligt intressant här nu. Eftersom allt annat vi ser utspela sig har sin grund i att det här systemet havererar nu. Den ackumulerade räntekostnaden är alldeles för jävla tokhög för att gå och göra någonting som helst åt. Den är icke hanterbar. Ja. Och man har ju försvarat det så mycket man kan i Sverige genom att ha ett system där det allmänna, alltså kronofogden, ska driva in skulderna åt de här enskilda intressena. Men när det gäller skatteskulder och sådär, så är ju preskriptionstiden på dem vanligtvis alltså 5 år. Och det är klart, man kan ju tycka att kronofogden är ju statlig, de ska väl bara ägna sig åt statliga skulder. Privata skulder ska de får väl fan klara sig själva liksom. Ja visst. Ja. Jävla dumheter. Ja. Och ansöker man om personlig konkurs hos staten, för det är ju staten som hanterar det. Mm, ja, visst. När den konkursen är avklarad, då är skulderna borta precis som i USA. Varför har vi ett annat system? Varför hade vi gäldstugor så lång tid, fram på 1800-talet? Det är därför att vi är en humanitär stormakt. Ja. Och vi var det redan då. Ja, precis. Vi har aldrig varit någon annan. Och nu är det dags att visa världen detta. Ja. Ja, faktiskt. Det är så det är. För det är nog så att en rätt stor del av den svenska befolkningen i all välmening har i akt och mening då gjort gott, alltså strävat efter att göra gott. De har gjort gott efter sin egen förståelse, helt klart. Men alltså svensken i gemen, människor i gemen, är inte onda och elaka. Nej, det är inte. De är välvilliga och vill väl, de är för det mesta goda. Och det ger ju någonstans vid handen också att om det är så som du säger, då blir det ju liksom ett tvång på den djupa staten, om vi benämner det så, alltså, att så att säga driva fram en annan mental disposition hos människor. Det måste vara mera girigt, det måste vara mera egocentrerat, det måste vara mera primitiva känslor. Ja, du måste ju få den här girigheten och det primitiva att framstå som det goda. Det är så många, va? Ja. För folk måste ju ändå kunna identifiera sig med det. De vill inte säga, men det är ju vedervärdigt det där. Fast nu börjar vi komma dit här att det är vedervärdigt att hålla med Anders Lindberg och det här. Ja, det kan man säga faktiskt. Ja. Ja. Ja, det där är lite speciellt. Jaha, och Ukrainas sak är ju vår... Och, precis som resten av världen är vår sak faktiskt. Världen klarar sig. Och vi är ju dessutom numera med i NATO och det där med att vara förebild för vad som komma skall är ju numera vad det är också. För om vi ska neutraliseras, då lär vi inte kunna vara med i NATO. Nej, det lär vi inte vara, nej. Och om vi ska avnazifieras, så ja, då blir det ju vad det blir, och då måste vår historia redas ut, och även det som har samverkat med nazisterna sedan långt före 1938 och rasbiologiska idéer. Ja, då kommer vi in på Harrimanbanken, vi kommer in på JP Morgan, vi kommer till rasideologin, vi kommer till Rockefeller då också, vi kommer till rasbiologiska institutet, vi kommer till Kaiser Wilhelm institutet, vi kommer till Harrimans Eugenics Congress 1932, 16-23 augusti, vilket på Ernst Rudin skrev nazisternas rasbiologiska
riktlinjer. Mm. Det var en snabb rundresa, men det stämmer. Ja. Vi kommer dit. Jävlar de skallen. Och så kommer det någon artikel där, en sammanfattning. Ukraina står inför en betydande ekonomisk utmaning som ett resultat av Rysslands invasion, där alla inkomster inom landet går till försvaret, medan civila offentliga utgifter täcks av EU och USA. Och dessutom tvättas det ju en del stålar som kör tillbaka till USA och sånt här också. Ja, trots förstärkningen i försvarsbudgeten med 130 miljarder kronor genom höjda avgifter, skatter och statsskuldsmanövrar räcker Ukrainas resurser inte, vilket påverkar både försvar och mobilisering negativt. Aftonbladets ledarsida med Anders och gänget då tycker att Sverige kan bidra med årliga finansiella överföringar till Ukraina för militära ändamål, vilket skulle kunna hjälpa till att täcka omkostnaderna för flera av ukrainska brigader och förbättra mobiliseringen. Det är ett ord som är statsskuldsmanövrar. Vad är det för något? Jo, men då skriver... Det är ju alltså... IOU-sedlar alltså, skuldsedlar. Och de är värda sin vikt i guld, eller de är inte så tunga. Nej, men jag tycker bara att ett sånt ord i en artikel borde få folk att bara liksom... Ja. Vad fan är, vadå statsskuldmanöver? Kan man manövrera sina statsskulder lite hur man vill? Mm. Kan jag göra det med mina skulder också? Jag manövrerar dem lite som jag vill. Ja, konstigt. Ja, krig är dyrt i alla fall. Särskilt ett som förs på landets egna territorium. När fabriker, kraftverk, jordbruk slås ut minskar inkomsterna, och kriget är en invasion från en, om kriget är en invasion från en betydligt större granne, ja, då har vi en perfekt ekonomisk storm. Det är vad Ukraina upplever nu. Inför 2024 samlar den ukrainska staten runt 400 miljarder kronor inom landet. Allt går till försvaret, alla civila offentliga utgifter som är ungefär 400 miljarder. Även det, ja, alla civila, ja, täcks med pengar från EU och USA. Men trots att försvaret mot Rysslands aggression redan slukar halva Ukrainas utgiftsbudget, så räcker det inte. Det ukrainska parlamentet godkände nyss en utökning av försvarsutgifterna i år med 130 miljarder kronor. Det betalas med en blandning av höjda skatter samt manövrar med amortering på statsskuld, så gränsen är nådd. Jag vet inte vad man ska säga om det här marknaden. Det vet jag. Ja. Det ska spela lyxrevy man är vänner. Ja, precis alltså. Ja. Ja, nej, men det är som så, jag vet inte heller. Vad fan ska du säga om det här? Alltså? Jag menar, människor som står upp och tycker att men det här är bra. Det här tycker jag vi kör på. Vi pyntar Ukraina. Så. Ja, då får de tycka. Då får vi se vad det hamnar. Ja. Jag vill inte säga till sådana människor egentligen. Nej, jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska säga det om. Ja, det här är i alla fall ett perspektiv på frågan om ukrainsk mobilisering. Visst, Ukrainas politiska ledning väntar för länge med obekväma beslut. Men det är bara en sida av saken. Inte den sida som är Karin Jämtin alltså, utan en annan. Ja, en annan är ekvationen ovan. Alltså, för att skapa en betydligt större armé, så många förstår sig på det i Västeuropa efter, krävs mycket mer pengar. Och vägarna dit är just nu, de är få och alla är dåliga också. Ja, och man kan... Dela på för Ukraina och starta en bank och börja trycka pengar. Ja, jag vet inte riktigt vad som är problemet där alltså. Ja, och till saken hör att många ukrainska soldater redan betalar för allt från personlig utrustning till bränsle och tjänstebilsreparationer ur egen ficka. Ja, de har gått, och varför får de pengarna ifrån då? Jag vet inte var de kommer ifrån. Det är lönen de får från Ukraina då, klart. Ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Ja, det är ingen säger dock att det måste förbli så här. Till exempel kan Sverige som enskilt land ge Ukraina årliga överföringar till militära ändamål, men för fritt förfogande. 10 miljarder kronor räcker det att täcka omkostnaderna för 8 ukrainska brigader, om vi följer Zelenskis höftade uträkning. Jag vet inte vad man ska säga. Vi kan säga så, har inte de brist på folk där borta i Ukraina också? Jo. Vi får nog, ja, men då får vi nog fan skicka dit folk också och betala.
Det här är alltså vägen framåt och Sverige och väst börjar se botten i sina vapenlager men ändå vill knäcka Ryssland i resurskriget. Lycka till. Ja, lycka till. Mm. Lycka till. Och som sagt, den som instämmer i en sån här artikel borde faktiskt som händer. Mm. Det är en fara. Det verkar ju som att västerland börjar tröttna rätt så rejält på det där. Ja då. Det kan man säga, va? Ja. Det börjar alla lucka. Faktiskt, ja. Och det är ju jävla chatter på det här. Men Ukrainas utrikesminister avgår Kuleba där. Och ja, han har lämnat in sin avskedsansökan, rapporterar Reuters. Och han är bara den senaste i en rad ministrar som avgått under det senaste dygnet. Under gårdagen avgick även landets justitieminister, miljöminister och ministern för strategiska industrier. Känns inte det där lite grann som att... trovärdigheter i skeppet för att söka sig in mot land. Ja. Ja, och Telia varslar 3000 anställda, det var ju lite. Mm. Ja. Och hälften av dem är ungefär i Sverige, tror jag. Mm. Undrar om det finns många sådana där, ja, vad ska man säga? Fake identiteter. Undrar hur många av de människorna som ens finns i verkligheten. Ja, det kan man ju undra. Vad tycker Fisköga, tror du? Han är nog nöjd och glad. Ja, jag vet inte. För det var ju, det har ju varit en del mutor där också. Och de fick ju det tveksamma nöjet att äga ledningarna också, Telia, till stora delar. Faktiskt, ja. Men det var ju på cowboytiden där det var viktigt att ha ledningarna och kontroll på dem då. Då kunde man klättra upp och avlyssna sådana grejer. Men ja. Och nu är det ju med växlarna. Alltså. Mm, kan man säga. Mm. Ja, det är mycket svårare att avlyssna fiberoptik också. Mm. Ja, sådär. Ja. Sådär. Ja, angående Telia så behöver de skrapa ihop pengar till nya muter, säger P.O. Eliasson. Och det kan man väl tycka är en motiverad tanke, alltså. Ja, ja. Men den tiden är illa förbi nu, men visst, det är en bra tanke ändå. Ja. Ja. Andra sidan, jag tror aldrig de har behövt sådana åtgärder för att få loss ett fondkapital. Mm. Jag tror inte, men som sagt, ja. Tanken är bra. Ja. Och här kommer en lite skämt då från ryskt håll då. Chey Baus på X då. Och ja, den ukrainska utrikesministern som just avgått. Då, han hade en seans och frågade då Genghis Khan och för att försäkra sig om att de skulle arrestera Putin i Ulaanbaatar. Och Genghis Khan han vägrade och sa att han hade hört talas om Ukraina. Nej, så gammal det är inte Ukraina som land faktiskt. Nej. Det finns äldre länder än Ukraina. Ja. Så. Och ja. Jag vet inte, ryska ambassadören i USA, Antonov. Han ja. Det pratas kärnvapenkrig, ja. Ja. Mm. Precis, alltså. Mm. Och han är säker på att i framtiden kommer allt det här bli formaliserat i form av ytterligare grejer till Ukraina. Ja, de kör hårt på det här. Ryssarna kör hårt med det. Alltså. Det blir upprustning till krig, alltså. Det ska vi ha jävligt klart för oss i väst. Mm. Men så... Ja, visst. Och det är jag önskar jag kunde säga liksom att nej, ryssarna har fan fel. Alltså, men det har ju den här. Ja. Och det är alltså för min del är det också helt uppenbart vad det är som provocerar fram det. Och, det är inte liksom... och USA kommer inte kunna sitta på arslet på andra sidan Atlanten och om den här nuvarande situationen eskalerar till en global konflikt. Det här med ett litet kärnvapenkrig i Europa, det kommer inte att hända. Det som kommer att hända faktiskt, det är
att det kan bara bli en stor historia och då kommer det regna in grejer på ja, USA istället. Ja, på allt och alla. Mm. Ja. Så det är ju en bra idé att få stopp på det här faktiskt. Ja, Candace Owens är i farten här nu och det är fått en himla massa. Ja, och säger att det är pedofiler som sitter vid makten och ja, det är liksom meningen. Ja, så och, som vi har konstaterat med en gång, du gör inte karriär i det här systemet om det inte finns hållhaka på det. Det gäller inte bara Sverige. Nej, man vill liksom inte ha någon som kan förstöra hela upplägget alltså. Du har inte råd som djupa staten och låta någon komma upp till en position där de kan bara tala om hur fan det ligger till egentligen. Det går inte. Nej. Det är ju ganska självklart. Det ska man inte ens behöva tala om. De som har gjort det, de är ju ganska kända. Det är ganska tydligt att de har försökt. Liksom. Ivar Flyger har försökt. Dag Hammarskjöld har försökt. John F. Kennedy har försökt. Ta mindre drastiska försök så djupolt i det här landet. Richard Nixon har försökt, Ronald Reagan har försökt. Yes. Mm. Du har försökt. Mm. Man får sina smällar om man försöker, så är det. Allt ifrån huvudet utblåst till liksom förstört och ekonomi privat. Ja. Så är det. Och det är därför de kan bli vara kontrollerade. De kan kontrolleras, alltså det är därför de har makten. Och de har ju liksom de här psykopatiska dragen. Och om man nu ska använda sig, det blir inte sådär. Mm. Jag vill nog säga så här. De har en ganska... Välutvecklad egennytta. Ja, och en ganska förvrängd självbild. Det kan man också. I förhållande till verkligheten, skulle jag vilja säga. De vill inte ens ha människorna uppstoppade i långa råd. Nej. Det gick ju alltså hon, madame Armfelt, i Sommarnattens leende där av Bergman. Och hon är så nöjd med de stora bokstäverna och de skriver invitationskorten till den mest katastrofala middagen som filmhistorien någonsin känner till liksom. Den är ju skit. Ja. Men alla dåliga grejer. Ja. Den har fångat alla grejer alltså. Mm. Och hon... tycker i alla fall om människor. Hon älskar människor. Hon skulle kunna ha dem uppstoppade i långa rader. Och det är väl lite den mentaliteten som det där speglar då. I det sammanhanget. Mm. Men Candace Owens här, hon är i då, det är ingen tillfällighet att Justin Trudeau är gay och Obama är gay och Zelensky är gay och Emmanuel Macron är gay och gift med en transsexuell som ja, gjorde övergrepp på honom när han gick i skolan eller var barn. Man kan ju säga så här, att gay är ju så stor procentuell del av befolkningen globalt. Ja. Men de är ju klart överrepresenterade på sådana här poster och sånt. Mm. Det är jävla konstigt. Ja. Mm. Ja. Hur fan kan det bli så? Jag vet inte. Är det demokratiskt? Är man extra politiskt maktkåt om man är homosexuell? Eller vad fan är frågan? Ja, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Jag bara ställer frågan. Ja. Mm. Jaha, och Georg Nogradi anser att det är alltså en ekonom, en ungersk ekonom. Zelensky eskalerar kriget här han gör vad han ska. Ja. Nästa steg är att tillåta Zelensky att attackera ryska mål då, långt in i landet. Och det har de redan gjort ju. Men det gick ju med svår i fredags. Ja. Så liksom att nu vad kommer så att säga, responsen att bli på det? Alltså? Och Ryssland slår djupt in i Ukraina och det kan bli många mål det. Och han vill inte ge Vladimir Putin råd i det här då och han behöver inte det nämligen. Och det här kriget eskalerar nu, det ska vi ha jävligt klart för oss här på västsidan alltså. Och vad kommer att bli nästa ukrainska mål? Kanske ett kärnkraftverk eller sådär? Det bubblas ju mycket om det. Nej. Och det kommer ha katastrofala konsekvenser. Vi vet inte riktigt. Det kommer ha djupa konsekvenser, så skulle jag nog säga. Ja, det skulle jag också säga.
Zelenskis position är så här då, att det, oavsett vad som händer så kommer väst att skicka pengar, vapen, och kriget kommer att fortgå till de befriar Donbass, och ja, det kommer ju inte att hända. Och så vill de ha tillbaka Krim också, men ja, det har ingenting med verkligheten att göra. Nej. De får vara glada om det finns ett Ukraina kvar. Mm. Sen kommer det en annan festlig grej, alltså. Den första ryska produktionsplattformen för atomelektriska bilar, ungefär som en ubåt, alltså. Mm. Och vi hade ju någon atombil från Ryssland på slutet av 40-talet. Mm. Mm. Det är något för ett tag sedan. Mm. 6 hjul var det, vet jag. För ja, just det. Aggregatet och sånt. Ja. De kanske har jobbat vidare på det sen. Det vet inte jag. Men det håller jag inte för otroligt. Nej. Ja. Och sen AI kommer ge utrymme för en massa automatiseringar, vilket innebär att arbetskraften eller arbetskraftbehovet kommer att sjunka dramatiskt. Och det gör väl ingenting med tanke på att de flesta arbetar för att få lön bara, och lönen får man i pengar, och pengar vet vi vad det är för något. Vad fan ska du jobba för vår dag? Ja. Ja, jag vet inte. Sami Men jobba och arbeta, det måste vi göra. Vi måste producera saker och ting sådär, va? Men för lön. Ja, Sami Helgesson tyckte i alla fall att det här var en jävla spännande film, och så var snyggt då och sådär, och för att vara gamla tvättmaskiner avdankade kylskåp och så, alltså. Gamla rötna vitvara. Ja, eller hur? Ja. Ja. Och i Venezuela, det är inte nog med att man snodde det här jävla planet då. Gjorde jänkarna där, och det är ju liksom allt, det är ju som... Nu är det ingen, det är ingen som bryr sig om ICC och sådär, alltså. Nej, det är det inte. Och sen har vi med att ta det jävla planen. Vadå? Då skulle inte Maduro kunna köpa ett nytt plan då, eller vad fan menar då? Mm. Det är så jävla dumt så klockorna stannar. Mm. Alltså, de ska ha planet till något annat. Mm. Så kan det vara. Så kan det vara, ja. Ja, och det verkar ju precis som att ja... Det var ett rejält valfusk där, men det körde de över helt enkelt bara. Det verkar så, ja. Verkar som det, ja. Ja. Konstigt. Det är jävla röra med det där, hörru. Venezuela. Det är det. Ja. Men ja, alla val runt om i världen de senaste åren, men jävla röra har ju de allihop. Mm, mm, mm. Och kung Charles, han ska inviga en blomutställning helt enkelt. Och något lättigt ska han göra. Mm. Ja, han tänker gå i krig med Ryssland också. För säkerhets skull. Måste ha något jobb på fritiden. Men vet du, kan inte bara åka runt och klippa blomsterband hela dagarna. En riktig klippare tycker Hasse Hermansson. Ja, kan man ju säga. Han är en klippare, han kan. Ja, faktiskt. Lite jävla unga. Kungahus överlag, det är riktiga klipp. Det är något att hålla i handen. Ja. Ja, jag vet inte, alltså. Nej, jag, alltså satan, alltså det, jag vet inte, ja. En anglosax, vad kan gå fel? Rest in peace på er, va? Ja, men så kan man säga. Det var en bra göteborgare. Mm. Ja. Det finns sådana också. Faktiskt. Sergej Lavrov gav en intervju här om dagen då, och... om viktiga saker. 2011 beslutade USA att skicka det syriska folket på samma väg som Irak och Libyen. Länder som de hade ödelagts av deras aggressiva politik. Vi var starkt emot att se det här scenariot, och repris år 2015 genom president Putins beslut skickade vi en kontingent av våra väpnade styrkor för att försvara Syrien mot direkt aggression. USAs invasion av Irak och störtandet av Iraks president Saddam Hussein gav upphov till ISIS, som utgjorde ett verkligt hot mot Syriens existens. Det är de som en känd svensk firma plägar muta när tillfälle gives. Jo, och som Obama dessutom öppet har sagt att det är vi som har skapat ISIS.
Ja, när de ryska väpnade styrkorna flyttade in i Syrien befann sig ISIS i utkanten av Damaskus och västländerna ledda av USA försökte hävda sin dominans i östra Syrien. Vi stabiliserade situationen och sedan dess har det mesta av Syriens territorium kontrollerats av den legitima regeringen. I Irak 2003 ledde man en invasion av NATO då, under falska förevändningar av massförstörelsevapen och en falsk flagga då. Senare erkände västerlänningarna att det inte fanns någon anledning till invasionen. Inget behov av att eliminera massförstörelsevapen överhuvudtaget. De sände hela, inför hela världen och hängningen av Iraks president Saddam Hussein som inte fick säga ett jävla knyst på rättegången. Svishol. Ja, och det här är en vidrig händelseutveckling. Ja. Västra Jerusalem ökar militära aktioner mot de enheter som de tror stödjer palestinier och gör det med en extremistisk inriktning, nämligen Hezbollah i Libanon och Hamas i Palestina. Israel vill förstöra det senare, vilket är en övning i meningslöshet. Sidorna måste komma överens. Mm. Hamas är en del av det palestinska folket, ja, precis som Hezbollah är en del av det libanesiska folket. Men det saknas inte infiltration där, ska vi nog tillägga. Det kan vi faktiskt göra. Ja, Libanon befinner sig fortfarande i en situation där landet står inför utmaningar. I stor del på grund av krisen i Gazaremsan och mer allmänt de palestinska områdena. Vi har fortsatt kontakt med våra israeliska kollegor genom utrikesministeriet, försvarsdepartementet respektive säkerhetsråd från båda länderna. Vi försöker driva hem det meningslösa i försöken att ta itu med våld utan att överväga alternativa vägar. Washington står bakom varje beslut som tas av Israel. USA, medan man då i amerikansk inrikespolitik hävdar att man då ja, man vill inte alls hindra dem och eller rättare sagt, man uppmuntrar inte. Utan man säger bara sluta slå på Hamas. Ja. Ja. Då ska man veta att den israeliska underrättelsetjänsten är de själva alltså, som har skapat Hamas. Ja. Och som Eriksson aldrig pläga gör. De släpper helt enkelt inte taget när de väl har fått det. Så är det. Och vi glömmer ju heller inte vad Netanyahu har sagt om den djupa statens existens i Israel. Det har aldrig förbundat. Och då demokrati. Ja. Mellanösterns enda demokrati. Ja. Kämpar åt järnet. Ja. Och de här siffrorna med offer och grejer, alltså jag håller mig lite sval till de där alltså. Ja. Att det är offer att folk dör, ja absolut, så där siffrorna i sig, lägg till, ta bort en nolla, jag har ingen aning. Nej. Ja. Nej. Men att folk dör, ja tyvärr. Iran är direkt ovilligt att falla för en provokation eller att bli indragen i någon form av storskalig fientlighet. Iran står inför provokationer. Mordet på Hamas politiska ledare Ismail Haniyeh i Teheran under invigningsceremonin av den nya presidenten är utan tvekan en provokation. Ja. Ja. Det drar ihop sig alltså. Mm. Och då passar USA på att göra ett avtal att förse Ukraina med långdistansmissiler. Mm. Men de får vänta några månader. Ja, typ två. Jag är ett par månader, några, vad sa du, några månader? Det är två. Två, ja, ett par månader. Imorgon. Ja, just det, den fjärde idag. Ja. Ja. Tiden är fortfarande roligt. Ja, jag vet inte faktiskt. Och faktiskt konstigt. Several man står det ju faktiskt att han flera. Och flera är ju mer än en i alla fall, så det är minst två. Ja. Mm. och det blir inte bättre ju längre tiden går, det tror jag inte. Nej. Nej.
Så är det. Så är det. Ja. Ja, det blir ju bättre för världen. Ja, visst. Ja, och Ungern är en av få länderna som visar ett rationellt förhållningssätt till den geopolitiska utvecklingen och turbulensen. Ja, det kan man hålla med. Säger då Andrei Klimov. Han är vice ordförande i kommittén för Federationsrådet för internationella frågor. Ja. Ja, ja. Håller med. Så är det. Ja. Alltså, Ungern är ett av få i den. Fan, finns det några mer än Ungern som visar ett rationellt förhållningssätt? Men det tror jag inte finns. Det är jag inte helt säker på. Nej. Hindrar västerländsk kultur människor från att växa upp? Ja, det är själva vitsen, inte minst i det här landet. Ja, det vi var inne på från början alltså. Kan vi få ner oss, befolkningen i femårsstadiet och alla vill ha allting själva, för en procent till. I Danmark kallar man dagens ungdomar för infantiler då. Och jag vet inte, eller då man kanske ska säga... Kidults, säger man också då, numera internationellt. Ja, och man skyller på popkulturen för allt, ja. Vad ska man säga? Hela jag tycker vi kan ta bort pop och så säger vi bara kulturen. Det kan man säga. Kriminologen Kid Hayward vid Köpenhamns universitet sa att dagens ungdomar är mindre mogna. Oj, ursäkta. Än sina föregångare och att den västerländska kulturen bär skulden. En professor som undervisar vid universitetet medgav att hans infantila studenter liknar tonåringar och skolbarn på tröskeln till vuxen ålder. För att stödja sin poäng påpekar han att i rika länder under de senaste åren har skett en kraftig minskning av andelen människor som vid 30 års ålder har nått de traditionella markörerna för vuxen ålder. Flyttat ut från föräldrarna, blivit ekonomiskt självständiga, gift sig och skaffa barn. Många som fortsätter att göra det som de gjorde när de var tonåringar, till exempel går de på klubbar, och i Storbritannien i medelåldern vid första äktenskapet 33 för män och 31 för kvinnor. 10 år högre än det var i början på 60-talet när man normalt sett då alltså fysiskt sett är bättre skickad att skaffa barn. Popkulturen, anser Hayward, infantiliserar människor. Modern film förhärligar omognaden. Han säger att gå på bio nu för tiden är mer som att gå till en leksaksaffär på grund av oändliga remakes av Batman och Spiderman. Reality-tv normaliserar infantilism genom att låta 40- och 50-åriga stjärnor klä ut sig till nallar och dinosaurier. Ja, vad fan ska man säga om det? Det är ju, så är det ju. Ja, ja, alltså jag vet, jag kommer ihåg, jag beklagar mig något mys. Jag har varit i Karlstad och blev utsatt för det där programmet Maskerad sångare. Vad fan det var. Alltså, det var ju barnprogram för vuxna. Det var 30-åringar som tittade på det. Ja. Det är fan Teletubbies för vuxna. Det är Ja. Oj, oj, oj. Nej, nu får vi lämna det här. Jag känner hela jobbet. Alltså. Ja, det där är lite speciellt. Och så har vi då underlivsporslinet som är för senil och för imbecil nog, ja, för att leda USA. Vad han nu gör, av vilken anledning. Han får inte vistas var folk längre. Det är nej, Secret Service tillåter mig inte. Och varför inte då? Ja, de säger att det är för farligt. Biden förbjöds att kommunicera med reportrar och att vara omgiven av allmänheten. Och som sagt, vår svenska regeringen bygger ett situationsrum. Och nu kommer den här frågan då. Vad sa du, Karl Norberg? Bortbluckad runt den 18 september. Ja, mellan 16 och 18 har jag sagt. Så det, men det är frågan om inte Conny får... rätt i det att det går tidigare alltså. Men jag står för visa sig att det spelar ingen roll, bort ska han och bort kommer han och försvinner. Ja. Och det kommer att ske här nu innan kort alltså. Nej, konstigt. Och Taiwans president Lai Qing
sa att om Kina verkligen vill återställa sin territoriella integritet så borde de inte drömma om att återlämna ön utan ta tillbaka från Ryssland istället de landområden som förlorades under 1858 års Saigonfördrag. Och dessutom är Ryssland nu enligt honom själv då sårbar. Ja, han kastar skit på fläkten, skriver de här då. Vill gräla med Kina och Ryssland och förvandla konflikten mellan Taipei och Peking till en fråga om kontroll över territorier. Men den här tvisten är uppenbarligen mycket mer komplex och djupare. Låt oss inte glömma att Taiwan anser sig vara den sanna efterträdaren till det historiska himmelska imperiet. Det vill säga, detta är inte bara en konflikt mellan en rebellisk provins och metropolen utan en tvist om det kinesiska folkets förstfödslorätt och politiska ledarskap. Och även om fördelen uppenbarligen ligger i ett stort och självständigt Kina och inte på en ö som kontrolleras av väst kan den sista punkten inte undvikas i framtiden. Det är nog så, ja. När det gäller territoriella tvister mellan Peking och Moskva finns det i princip inget att diskutera i den här frågan. Alla frågor om gränser har lösts och dokumenteras. Kingdes försök att manipulera ser inte bara patetiskt ut utan är också tydligt inspirerad av hans västerländska partners som försöker bita Ryssland från öster och på bekostnad av sin taiwanesiska skyddsling. Ja. Hela den konstruktionen med Kina och Taiwan efter andra världskriget. Som jag inte hade en susning om fram till för ett tag sedan då, när man bara kika på den. Mm. Är ju helt... Alltså när man får reda på det börjar man fundera. Men fan, hallå eller? Vad är det här för jävla blajarna? Vad är det för jävla? Ja, men bara det liksom. Och sen så hela tillverkningsindustrin. Och Ericsson närvaron och innan du tar med en djup stat i beräkningen så kommer du aldrig på rätt sida på den här historien. Nej. Så är det bara. Det ser, alltså utan en djup stat så ser det bara helt jävla mongo ut. Och det är mongo med en djup stat också så sätt. Va? Men det finns liksom ingen... Det är bara en djup stats existens som kan förklara varför det har blivit som det blir. Ja, precis. Det kalla kriget tog aldrig slut alltså. Sakharova kommenterade Kulebas avgång för Tass med orden: det är höst. Löven har fallit och grenar har exponerats. Då kan man ju säga faktiskt. Det kan man absolut göra. Man kan inte tolka in det då som att, ja, de har väl gjort vad de ska nu. Nu får... Ja. Nu är tålamodet slut. Det är inte läge för förhandlingar och USA är direkt inblandat i det här kriget enligt Moskva. Ja, man kan nog säga att det är höst och vissa grenar syns ju. Ja. Kan man nog säga. Ja. Så. Och Washington Post publicerade ett panorama över en kyrkogård då, nummer 17 i Charkiv som och ber om tillstånd att slå till med amerikanska vapen på Rysslands gamla territorium. Medan det fortfarande finns någon att slåss med i den här ukrainska armén alltså. Ja. Och det känner man att det garvar åt det. Nej, men samtidigt så... Ja, men om man inte garvar åt det så kommer man ju fan att hänga så man blir helt deprimerad. Ja, eller inte bara det, men man, alltså, gemene man när de ser det här, vadå? Är det fel på freden då eller va? Och sen ja, det här ligger en film med och ner bland kommentarerna då. Det är ett jävla effektsökeri alltså. Alldeles uppenbart alltså. Ja. Och det är ju bara det. Vad kommer Donald Trump börja prata om här nu? Han kommer börja prata om fred. Det kommer inte finnas, och han har ju den här, vad heter den? Jag vet inte, Safety Act eller vad han heter. Jo, jag tror det. Ja. Alltså, en valintegritetsfråga alltså. Och det här vill man ha gehör för i kongressen nu. Och då är det ju 58% av demokraterna som tycker på riktigt alltså att vi måste ju ha valintegritet, annars är det ju skitlöjligt alltså.
Ja. Kan vi inte ens stå upp för det, va? Och Donald Trump har in... Det måste de gå med på, annars så kommer republikanerna att stänga regeringsfunktionerna. Då blir det inga mer pengar. Och ska det där hänga i luften om det blir massa konstiga militära eller paramilitära angrepp utifrån av främmande makt? Hur ska man göra då? Ska Kamelis hänga i då? Eller vad är det frågan om? Men efter valet så lär ju inte hon kunna hänga med, för hon lär inte vinna. Eller skulle hon vinna ändå, så kanske, ja, då är det ju naturligtvis någon form av integritetsgrej. Men då om den här Safety Act igång då, så att säga. För det är senast den 30 september som det här ska vara klart. Så det är ju inte heller oändligt med tid där. Nej, inga långa tidsperspektiv nu. Men jag utesluter inte att kamelen kan vinna valet, men jag håller det för det mest orimliga, mest osannolika. Ja, det vet inte jag om jag gör. Det vet jag inte om jag gör längre. Det kan ju vara så att man vill ha. Vi vet ju inte hur mycket skit som ska städas liksom. Nej, och om vi skickar hit en 40 eller en 20 fots container för att tömma och fylla med sopor då, så visar det sig då att det är storleksordningen Göteborgs kommun som ska saneras liksom. Ja, då får du inte ner dem i den jävla containern. Ja, det är så. Ja. Jag hoppas verkligen inte det behövs att hon ska vinna, för att det är folk. Nej, precis alltså. Ja. Och Mossads finansiella nätverk i Turkiet. Ja, chefen för det. Ja, det verkar ju på något vis som att det har Recep Tayyip Erdogans boys haft lite koll på då. Det är så, ja. Ja. Faktiskt. Han sattes under övervakning när han kom in i Turkiet 25 augusti 24 och greps i Konstantinopel den 30 augusti i en gemensam operation med Konstantinopelpolisen. Så från den 25 till den 30 så var han alltså... Och han har erkänt att han har överfört pengar alltså. Ja. Ja. Han har betalt ut pengar till Mossad-agenter helt enkelt. Ja. Och då är det ju så. Det gjordes dessutom via Western Union. Ja, alltså det finns inte så mycket, det är väl som Ian säger där, det fanns väl inte så mycket annat att göra än att erkänna. Det finns ju finns det bevis som räcker, så det blir inte mycket. Är det dokumenterat så är det ju. Och det är väl därför jag kanske säger så här med, eller det är inte alls kanske, det är därför jag säger det här med, ja men vi vet ju fan inte alltså. Alltså hur jävla djupt går det? Men alltså, när man tänker efter och börjar tänka på Hans Mattsson och järnvägar och... Alltså det har väl ändå hunnit bli en hel del med institutionaliserad korruption i USA alltså. Det har ackumulerats över tid. Ja, det är ju lång tid alltså. Ja, det är det. Typ hela USAs existens faktiskt. Ja, i princip, eftersom det första landet som de hade avtal med. Ja, och första kolonin där. Vilka var det? Ja. Alltså, det är lite svårt att man tar bort bröderna Wallenberg liksom. Ja, men man kan ju säga så här, om man ska vara lite så då. Ja, men okej, de hajar här 31 och säger, men det var gjorde de inte, de hajar där tidigare, men skit samma liksom. Washingtonförhandlingarna lär de inte ha missat och så vidare. Och att de inte kunde göra något, det var också helt säkert. Ja. Ja, hur i helvete ska de komma åt dem? Det måste ju vara så jävla mycket, och det måste vara befolkningarna som ligger bakom det här. Det finns inte en möjlighet att komma åt det här på något annat vis. Det är den allmänna medvetenheten om tingens ordning i verkligheten som kommer att fälla avgörandet. Så är det. Det är bara folkbildning som kan leda till någonting annat, till någonting bättre, som är mer långsiktigt hållbart. Vill du ha en upplyst och medveten värld som man kan skapa, så får du ha upplysta och medvetna individer. Ja. Det är inte svårare än så. Nej, men så. Mm. Och Peskov, han säger att Ryssland nu klargör sin inställning till
kärnvapendoktriner och i bakgrund, eller mot bakgrunden av de här utmaningarna och hoten som kommer eller provoceras fram från, ja, det kollektiva väst då. Mm. Och han säger ju samma sak som alla andra. Det är ju liksom inget, ja. De är ju rätt eniga om det där. Liksom. Det rullar på här nu. Ja. Ja. Det gör det. Mm. Och det rullar på i den riktningen som du har sagt länge. Ja. Så är det också. Det är bara så. Ja. Det är konstigt. Och det skaver och det svider hos, ja, en flock. Ja, vi kommer, vi kommer till Anders Lindberg och det där. Alltså, det är bara den jävla stack. Fan alltså. Ja, han var nog roligare. Ja, Garpenborg, han tycker att man, nu sätter man hårt mot hårt. Och det kan man ju säga man gör i opinionsbildningen. Nu måste västerlänningarna få klart för sig det här. Peskovs uttalande eller Lavrovs uttalande, det lär ni ju inte få se i det utförande ni får se, som vi sitter och, eller kanske jag då i synnerhet, och sitter och orerar om hela tiden. Men annars kan man säga så här då, att de inte redan har tagit bort det här, det säger ju någonting också. Jo, det är faktiskt. Ja, det är när jag blir för vidlyftig och yvig som de hör av sig liksom. Jag tycker att det där kan du liksom tagga ner. Nu är du för långt bort från de andra. Men sådär liksom. Ja. Och sen var det en bild på en liten tyngdlyftare. Helt irriterande när han flyger upp på den där. Ja. Ja, så stort. Ja, den där lilla jäveln. Ja, den där lilla jäveln. Ja, ja, visst. Men det blir som tyngdkraften, det gäller honom. Nej. Ja, men eller hur va? Ja, visst. Ja, men då. Jag vet, jag hade en sån här trappa i Ribbyhallen, sportarna där tränade då. Och ja, det var ju bara olympisk lyft. Så jag tränade som dam rätt mycket sådär. Och samma övningar sådär. Men vi hade en jävla trappjävel att hoppa upp. För en stentrappa då, kan ha varit en 10-15 meter lång. Kanske ganska brant också. Det var liksom, ja, det fick man hoppa. Det är dumt för kroppen lida. Ja, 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 precis. Alltså. Jag har fan aldrig hoppat några trappor så mycket kan jag säga. Du, jag såg en lite snabb grej bara. Det var Telia och deras varsel. Uh-huh. Det var 1400 i Sverige. Uh-huh. Gissa var över 500 av de anställda jobb annanstans. I Sundsvall. Nej. Stod på SVT. Men shit alltså. Stämningen är lite tryckt. Stod det. Ja, nu ska vi inte sitta här och skratta åt att folk är oroliga för sin försörjning. Nej. Det är den vägen det måste gå. Det måste gå, alltså. De vill ju inte. Kvickna till för fan, börja fatta någonting för helvete istället för bara stå och oroa dig för ditt jävla arbete och din lön. Ja, jag hade ju någon sån där som igår, jag räknade ut då med den här jävla, du vet om jag hade de här hyrbilarna och åkte, han åkte 18 mil om dagen den där, 9 enkel alltså. Och räknade ut, han hade kapat åt sig någonstans mellan 2,5 och 3 miljoner då. Och plus då ytterligare då 865 000 totalt sett då, som han snott ut i bilersättning. Och då sen blev han ju befordrad och hade han någon tillsyn av den där verksamheten efter det då. Och då säger någon initierade lokalbo då i 70-75 års åldern att, ja, fan, kan du inte sätta dit dem nu för helvete? Det här är ju här uppe så där. Det är ju ni som måste göra det, att ni skiter i allt det här och alltid skiter i det här. Det är ju det som gör att det var möjligt. Ja, och liksom, men nu är du här, då kan väl du fixa det här. Men allvarligt talat, det här är ju Norrland. Det är i Sundsvall det här händer. Ja, och det står varje dag i tidningarna. Det är något nytt varje dag, hela tiden. Ja. Och vad gör ni då? Ni gör ingenting. Ni har aldrig gjort någonting. Nej. Det är det stora jävla problemet ligger. Ja. Ni har aldrig sagt ett jävla skit om någonting. Alltså det där är fan inte okej alltså. Om inte du som ansvarig polis, kommunaltjänsteman, rådman på tingsrätten i den lagman kanske, i den mån, inte sitter och runkar på, de sitter och runkar på pendeltåg och allt vad de håller på med liksom. Oh, ja, och liksom han blev inte av med jobbet för det och så vidare. Jag menar, vad fan tror de?
Inte någon söker jobbet som lagman på Sundsvall. Varför fan beror det på? Det beror på den svenska mentaliteten. Mm. Sköter själv och skiter andra. Bara jo, ja. Det... ja. Och Ukrainas utrikesminister avgår då. Och det vet inte om vi har tagit upp så det räcker, tycker jag. Ja. Och vi kan kallt konstatera att han förmodligen har gjort vad han skulle göra på jobbet. Han har ju alltså raggat tillgångar i väst alltså. I det här. Det vill säga företrädesvis material. Militär material då. Och hur är det där egentligen? Det verkar inte gå så bra. Det här, speciellt inte de här vad ska man säga, stridsledningsflygplanen, va? Poltava. Ja, det är på uppe nu, ja. Svenskar. Man vet inte vad man ska säga. Nej. Nej. Det, eller, jag vet inte, det finns ju men... fan inget att tillägga ens alltså. Nej, det är ju så. Det är ju faktiskt så. Nej, det är snudd, man undrar, kunde de inte räkna ut, det kan inte komma liksom, finns det en djupstat kan man säga så här, så består den av, inte av frimicklare. Alltså det går alldeles jävla utmärkt för den djupa staten att existera utan frimicklare. Och är det så att djupa staten inte vill att frimicklarna ska existera, så existerar inte frimicklarna. Hur jävla svårt ska det här vara egentligen? Vi kan ta rymdödlarna, vi kan ta judekonspirationerna eller vad fan ni vill liksom. Det är inget av det som rår på den djupa staden. Vad sa Agrell för något i rubriken där på Sydsvenska Dagbladet? Det kan ingen vinna. Inte ens frimicklare, rymdödler eller judekonspirationer alltså. Ja, judekonspirationen är då ändå jävligt tung, vet du. Det är, och frimicklarna också egentligen, när man tänker. Ja. Och rymdödlarna faktiskt, ja, också. Ja, så de kan nog vinna där. Ja, så är det. Ja. Mm. Ja. Nej, men igen, alltså ska man få ihop ekvationen om världsutvecklingen här som de senaste seklerna. Alltså, du måste ha med en djup stat i beräkningen, annars får du aldrig ordning på detta. Nej. Och med det sagt, rymdöder vet jag inget om, men är i alla fall väldigt lite. Och när det gäller frimickleriet så har naturligtvis gråväsendet haft ett visst inflytande historiskt. Självklart. Men precis som vi pratade om här om dagen, eller var det i måndags kanske, det här med bygga järnvägar i USA, vi hade Wells Fargo, vi hade pengatvätt. Vi hade JP Morgan, vi hade bildandet av Fed och allt. Och telegrafer. Och telegrafer. Och sen kom telegraferna. Ja. Och ur det perspektivet så måste man väl nästan säga så här att det mesta av det har ju gått att genomföra utan både frimicklare och religiösa konspirationer. Det gamla, religiösa konspirationer är gammalt som gatan. När det gäller att styra människor. Det är ingen som förnekar det. Nej. Men det var jävligt länge sedan alltså. Ja. Jävligt länge sedan. Och nästan garanterat längre tid sedan än vad väldigt, väldigt många tror. Mm. Så är det. Ja, han har, Kuleba har nog gjort vad han skulle. Och ja, han har väl semester nu då. Antar jag. Mm. Det är väl förtjänt i så fall. Vi har presidenten av Finland har fått breven då av nya ambassadören i svenska ambassadören i Helsingfors. Ja. Han ser ju, jag vet inte, jag tycker han ser ut som Julian Assange med lösskägg och grejer. Men det, ja. Det som är intressant till jag var att han gjorde värnplikten vid tolkskolan, jag tänker sig. De har han gjort allihopa. Ja. Och det är klart, ska du vara diplomat så språk är ju viktigt. Så. Ja. Och... i övrigt vet jag ingenting om den här. Ja, det här är början till slutet för Putin. Och jag vet faktiskt inte om jag tror att Vladimir Putin, när det här är utspelat, om han är så särskilt intresserad av att fortsätta vara president. Det kan jag tänka mig att han inte är. Det kan jag tänka mig. Jag kan tänka mig att han skulle kunna kanske vilja ta det
lite lugnt de sista decennierna av sitt liv. Ja. Han skulle kunna till exempel vara hedersordförande för internationella judoförbundet. Det skulle jag... Det hade han nog kunnat tänka sig att ta. Vet jag ett antal som skulle tycka var ganska bra. Mm. Det kanske inte blir så mycket matförgiftningar och sånt där. Nej, men det där vet jag inte. Liksom. Jag tycker det verkar vara mest de samma gamla vanliga gänget som blev matförgiftade. Alla verkar inte ha blivit matförgiftade. Jag fick någon liten påtas. Men å andra sidan kan man säga så här att Alexander alltid... eller ofta i alla fall inte lika bra i U21 som man är i U18. Det är ju liksom, det är naturligt att det är så. Det är liksom. Men problemet är ju där när han förlorar mot dem. Man har vunnit med över i U18. Han förlorar mot dem i U21. När han ska ta de där större. och det där är ingen sådär... helt enskild företeelse, tror jag. Sen är det helt säkert på att de har väl glufsat i sig för mycket av den där maten. Det kan man också säga. För det är inte heller helt otroligt vad det gäller det där gänget. Nej. Det är jävla bra. I den här så... Ja, och tränar man på det också. Så, ja. Ja, jag vet inte faktiskt. Men det är i alla fall lite kul ändå. De är ju, var ju rätt många i alla fall som blev det. Men ja, det var, alla vart inte. Det vet jag bestämt att det inte varit nu. Och det har jag fått från annat håll, inte från honom, så han får höra det här härifrån istället. Och ska veta att utredning pågår, hur det där var egentligen. Alltså. Ja. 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 Vi får se hur det är med. Ja, faktiskt. Det är speciellt. Och det är i alla fall Alexander Stubb då som står tillsammans med den här med mustaschen och skägget då. Som uttalar sig om att det är slutet på Putins politiska karriär. Och det sätter här i hamn alltså. Tillsammans med kineser och ryssar och de andra inblandade i det här. Ja, det verkar ju precis som att Turkiet får en lite framträdande roll när det gäller Israel i alla fall. Ja då, och det är passande, de befinner sig ändå i regionen. Ja. Så att... och det är nog rätt så givet att Sveriges roll i förhållande till Israel kommer att kristalliseras ut. Och det kommer att väcka en del höjda ögonbryn helt enkelt. Ja, och då kan vi tänka oss att namnet Raoul eventuellt blir aktuellt. Kanske det kanske, och handlingar som skulle... användas till utpressning mot dem som har samarbetat med nazisterna så långt före 1938. Och då kanske frågan också om varför han, när han torskade då, när ryssarna tog han, varför hade han 15-20 kilo guld i bilen, gömde bilen? Ja, det är konstigt. Mycket som är konstigt. Ja. Och... men han var bara det för att rädda judar. Ja. Så. Ja. Ja. Det fanns inte en enda spion i Ungern på den tiden. Nej. Man kan nästan se det här som kommer nu som en jävla förutsättning för att få det här folkbildningsprojektet kunna drivas i mål då. Och att allt det här planerats så länge. Och det har vi väl sagt nu några gånger, det här är ingenting som har uppfunnits i förrgår alltså. Och brottsbekämpning av börsoperatör kan bli lönsam affär. Ja, det måste bli lönsamt för samhället i alla fall. Och om det är börsoperatören själv som har bedrivit den här typen av verksamhet, ja, då kan det bli väldigt lönsamt för samhället helt plötsligt. Gör du? Ja. Ser du? Då kan det bli som det alltid har varit. Ja, Nasdaq fortsätter utvecklas som traditionell börs till från en traditionell börs då till ett bredare finanstjänstbolag. Med hjälp av Verafin ska man motverka betalningsbedrägerier och penningtvätt. Ja, men det kanske inte är så bra då att Nasdaq kontrolleras av Investor som kontrollerar SEB som figurerar i penningtvätt här och vår tillsammans med Swedbank. Nej, det kanske inte är så bra. Nej, det vet ju inte jag alltså. Det behöver ju inte vara bra i alla fall. AI ska i alla fall bli ett av Nasdaqs viktigaste verktyg mot det, finansbrotten då. Och man, osökt får man väl lite sådär
Men varför har de inte gjort något tidigare då? Jag tror att det har inte funnits så i tidigare. Nej, det var ju 78 som Marcus Wallenberg hörde talas om det, så det är klart. Ja, då var det ju bara utvecklingsstadiet. Ja, förlåt, jag just det. Ja, ja. Omfattande. Ja. Ja, det är så det är det. Ja, omfattningen. Det har nog använts en hel del AI på Nasdaq, men inte för detta som det ska användas för nu. Nej, okay. Men så kan man säga. Så kan man säga, ja. Mm. Och delar på tiden, precis som du säger, att det används för det här nu då. Ja. Det är faktiskt... Omfattningen av finansiella brottsligheten är stor. Verafin beräknar att mer än 480 miljarder dollar gick förlorade i bedrägerier globalt i fjol, skriver Wall Street Journal. Globalt beräknas penningtvätt ligga i storleksordningen på 2 biljoner dollar per år, eller mellan 2-5% av BNP totalt. Detta enligt FNs kontor för narkotikakontroll och förebyggande av brott alltså. Ja, det är ju konstigt alltså. Mm. Det är konstigt och det är ganska stora siffror. Vilka är det som har haft fingrarna i det här då, tror du? Och det är han, men fan heter han, Anders Lars, va? Från Mjälldrunga. Jaha, ja. Mm. Ja, nu när du säger det kommer jag ihåg det, så är det. Han är egentligen en rymdhudla. Ja. Med sån här trolleri direkt på sig också då. Det kan du tro, slängkappa och skinande gummistövlar. Ja, ja. Ja, nej, jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Men Maduro är lite kul, för han flyttar julen till Red October alltså. Och det måste man ju säga har skojigt gjort. Ja, det tycker jag faktiskt är lite roligt. Ja. Det gör jag. Vi får se. Ja, nu, vad som kom. Det julen kommer tidigt i år alltså. Ja. Mm. I alla fall i Venezuela. Ja, men precis. Precis. Och jag vet inte, vad fan är de katoliker där nere? Ja, det antar jag. Eller jag vet inte. Ja, men det är fan hela sidan. Ja, visst. Alltså, men... Post, liksom, alltså. Ja. Ja. Mm. Ja, den är rolig. Ja, faktiskt alltså. Ja. Ja. Ja, vet fan. Mm. Ja, och sen kommer du till det där med Telia och uppsatt. Ja. Det står så här faktiskt på den citerade. Nu ska vi se. I Sundsvall jobbar 523 personer på Telia. I Örnsköldsvik ytterligare 8. Och vi möter bara en anställd som vi ställer upp i bild i SVT. Där alltså. Stämningen är lite tryckt kan jag tycka, säger Anders Ekengren. Ja, som, alltså, som vågar ställa upp på filmsnöten. Ja. Mm. Och Swedbanks interna modell som mäter då marknadsrisker som används för att beräkna relaterat kapitalbehov har väsentliga brister, och det anser Finansinspektionen. Och ja, jag vet inte. Har de haft det länge, de bristerna? Ja, och man överväger ju att ingripa mot storbanken. Kan vara konstigt. Det kan ju vara en idé, kanske då, om det är brister. Ja, så kom en bild. Men det är fint. Mm. Det är fint. Men det är det. Jag tycker att jag någon gång vill jag höra en myndighet som hör av sig, tycker jag att jag har gjort något bristande. Och så vill jag höra någon säga att vi hotar nu med att ingripa. De brukar ingripa helt enkelt. Ju ja, det är med överraskningsmomentet kanske. Ja, som sagt. Ja. Mm. Det är de tider det är, och det är det land vi är i. Mm. Ja, jag vet inte. Ja, det är inte det som skriver Sverige i alla fall. Kan någon beskriva vilka risker bankerna tar när de skapar pengar och tomma inte? Beskriv gärna som svensk, förstår. Ja. Okej, då ska jag göra det med ett enda ord. Inga. De tar inga risker alls. Nej. Ja. I och med att det är ett sånt där ponzi-scheme och en bedrägeri, så är det klart de tar ju, när tillräckligt många förstår vad de har gjort. Det kan man ju säga, men man säger så här, priset på lånet är, säger man ju, risken, riskpremien. Och när man, men så liksom, jag fattar inte riktigt om de har de betalar, tar ju betalning, man får tillbaka lika mycket pengar som de lånar ut, kan vi säga. Ja.
Så, och så har man inte aborterat av en spänn. Man får tillbaka lika mycket ränteintäkter som man har lånat. Man har inte fått tillbaka en krona. Och sen... Då kräver de i alla fall då att kronofogden ska driva in de där pengarna åt dem. Ja, fast de har fått... Ja, alltså det är ju så jävla dumt. Statens indrivningsbyrå ska alltså kräva in för dessa privata företag. Som de redan har fått tillbaka egentligen i form av räntebetalningar. Ja, men alltså... Ja, det är genialt. Det är bara människor som kommer på något sånt här alltså. Ja. Bara tre kommuner gör Vimmerby sällskap i absoluta botten. Och det innebär att Kommuninvest har dragit i nödbromsen och höjt riskvärdet för Vimmerby kommun från 4,5 till 900. Och det kan man ju säga så här, när de här obligationerna, eller kommunobligationerna då, när de då ska rullas över, det vill säga när de har löptiden har gått ut, då måste de ju förnyas. Och då är det stopp nu alltså. Då kan man säga, nu är det bara en tidsfråga innan det börjar hända riktigt konstiga grejer här alltså. Och de har alltså finansierat sin löpande budget varje år genom att öka skuldsättningen kommunerna i det här Kommuninvest alltså. Mm. Och nu, och det kommer ju inte bli bättre, garanterat inte. Och då var det ju så här då att 94 så gjorde Haninge kommun en liten renovering av Brandbergen. Den där gick över budgeten, kan man säga så här. Kostade 4,3 miljarder mer då. Där. Och det här var på den tiden, på 90-talet alltså. Och den där Nille som byggde ishallen och Janne W och han då. De höll ju på rätt rejält. Alltså. Ja, för helvete alltså. Ja, det där var... Det var som det var, va? Och 4,3 back då startar man någonting som heter kommunakuten. Och det vill säga man bestämde att kommuner inte kunde gå i konkurs. Och övriga kommunkollektivet fick ta ansvar för det här då. För annars skulle inte systemet fungera. Och nu kan man ju säga, nu är det ju spännande alltså. Se, hur blir det här då? Sen har man naturligtvis byggt om det här då. Ja, precis alltså. Men är det färdiga med finanstekniska åtgärder nu? Så. Ja, jag tror det faktiskt. Ja. Jag tror det sändas ordet. Och inte mig emot. Ja. Och här är jag ju lite fräck med Medvedev. Han inte då? Jo, den här med ICC-stadgan alltså. Och mongolerna skickade ICC och... euro degenererade i den rysk-mongoliska riktningen. Det känns sedan 1200-talet alltså. Mm. Ja, och om 1200-talet är alltså innan Ukraina spans. Ja. Och om jag vore domare och åklagare i denna ofullbordade domstol, situationstecken, skulle jag vara mest rädd om någon av galningarna försökte utföra sin illegala order. Jag vet inte vad han menar, skulle mongolerna, ja, i det här fallet kommer deras liv inte kosta mer än det där taskiga pappret som det är skrivet på alltså. Ja. Och sen, jag vet inte, jag tycker man kommer ihåg att det var någon ICC-domare, det var någon, var det brorsan till eller någonting, det var något med pedofili och grejer där också. Ja, det kan man tänka sig, ja. Men inte minst helt. Utpekad på Swish-listan. Ja. Kommer det inte ihåg ett smack? Nej, givetvis inte, hade jag heller gjort. Nej. Ja, det är konstigt det där. Undrar om åklagarkammaren där. Jag vet inte. Har ingen aning. Nej. Jag tror fan att han nekar. Ja, det tror fan. Ja, visst också. Och blir han dömd? Så är det inte vidare rätt säkert faktiskt. Nej, kan det vara så? Vi får se. Jag tror det handlar om det svenska rättssystemet. Det tror jag med faktiskt. Jag har en svag aning om att det kan vara något. Ja. Och de är tydligen väldigt arga i Turkiet då på den här båten som är där. Ja, de är inte förtjusta i amerikanska flottans glada gubbar. Nej.
De gick tydligen i land där och ja. En jävla kanibalik. Det var en odel och en någon som hålls fast och så kommer det någon bok ifrån träplastpåsen. Något mindre tumultartat är det runt militärbåten som är på plats i Sundsvall just nu då. Och HMS Furusund. Ja, jag undrar vad det här ska bli. Ja, det är klart man undrar. Samtidigt är det ju inget ovanligt att svenska flottans fartyg lägger till i hamn i Sverige. Men det är ju tiden. Och det är ju stället också naturligtvis. Och med Sundsvall med dykar. Jag vet inte, de kanske ska undersöka kvicksilvret. Jag vet inte, hörru. Och som sagt, ett antal svenska instruktörer dödades i den här missilattacken på Tava. Ja, det sägs ju så. Och det sägs ju dessutom att det var alltså över 700 västerländska mercenaries då. Finns det uppgifter om också? Ja. Och några av dem är ju troligtvis svenska. Och det står ju inte så, det är inte så det beskrivs i västerländsk media. Så kan man uttrycka. Nej. Den här Poltava-grejen. Nej. Det är väldigt olika beskrivningar om en och samma händelse. USA meddelat att de har identifierat uppskjutningsplatsen för ryska kärnkraftsdrivna Bure-Vestnik-missiler och ja, väst hävdar att de inte kommer tillföra en ny kapacitet i Ryssland, men de här missilerna i sig då utgör ett kärnvapenhot som liknar ett flygande Tjernobyl istället. Ja. Själva missilen är alltså kärnkraftsdriven? Ja, alltså den är kärnkraftsdriven, alltså motorn drivs av kärnkraft. På tal om, jag tänkte bara på tal om små kärnor. Ja, men visst alltså så. Ja, men det är klart. Ja. Jag hade sett en sån i en bil om det går så fort som en sin. Men kan, behöver inte ha så, ja. Vi får se vad så här. Det är ju en sak som jag misstänker, alltså den tekniska utvecklingen de närmsta decennierna här. Den ja, det kan bli lite intressant va? Ja. Och här är ojsanskojsan tror jag det var, va? Var det inte så? Fick jag för mig. Eller var ledare, eller vem var det som skrev den där? Patrik Kronqvist, ja. Ja, du hade någon annan av ojsanskojsan kommer ni. Om jag ens hinner dit. Jag har det, ja just det, med namnbyten och det här. Ja. Och där verkar det rätt klart i alla fall att den här Kjell Ivan höll jag på att säga, men han med skräpet där, pink tjossan. Pink, eller vad fan. Ja. Sopdrottningen, ja, namnbyten och grejer. Och, ja. Hej och... Ja, ja, det är så jävla dumt allting det här. Så att det... Ja, det är då. Jag vet att utav människor som när de upptäckte det där så drack de grogg och så tyckte de fanns jag bytte namn. Och så var de inne och bytte namn och hade sig och nu heter de allt möjligt konstigt. Ja. Och sen nyttrar han till dagen efter och ja. Ja. Ja, herregud. Och Tara fick ett förslag då vad hon skulle skriva i gymnasiet, hon går i trean va. Så ja. Och det blev ja, hon gör ett skolarbete av sin avstängning. Men jag undrar om den kommer i tidningen bara lider. Det är faktiskt inte helt omöjligt att den gör det. Det är faktiskt inte. Ja, Peter Eriksson nej. Tycker att det är en öppning för att kunna vittna om hur det går till bakom kulisserna. Ja. Ja. Kanske. Det kan man ju säga. Sen kommer Ojsanskojsan. Sen kommer Ojsanskojsan alltså. Nu får man alltså, det här handlar om ja, den mer repressiva staten. Det handlar om det svenska rättssystemet. Rättssystemet, ja. Nu har tydligen polisen rätt då att sparka in dörren även oskyldiga och genomföra kontroll. De som inte är misstänkta för brott alltså. Diktaturens verktyg införs utan att vi protesterar. Polismyndigheten påminner om en fiskmås.
Du kan kasta hur många små brödbitar som helst. Den kommer ändå fortsätta cirkla runt och kraxa när vi vill ha mer, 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 mer. Det finns således ingen anledning att förvånas över att polisen inte lät sig nöjas med allt godis. Myndigheten fick i fjol i form av möjligheter att avlyssna preventivt, vilket översatt från statens nutidssvenska betyder att även människor som inte är misstänkta för brott ska kunna buggas. Kraxandet fortsatte givetvis med oförminskad styrka. Den 1 september utökades möjligheten att i smyg använda diverse tvångsmedel preventivt i kampen mot kriminella nätverk. Polisen kommer exempelvis få möjlighet att sparka in dörrar till privatbostäder, vända upp och ner på bohaget även hos personer som inte nödvändigtvis är misstänkta för brott. Hemlig rumsavlyssning, det vi på vardag svenska kallas för buggning, ska också kunna ske preventivt. En liten mikrofon diskret placerad i din lägenhet eller på en möteslokal eller var helst människor kanske planerar att begå ett grövre brott kan tänkas träffas. Erik Honecker, Östtysklands gamle diktator, gör tumme upp från graven. Bakgrunden till denna juridiska utveckling är den organiserade brottslighetens framväxt. De kriminella gängens härjningar måste naturligtvis bemötas på olika sätt och även med nya paragrafer, inte minst med tanke på dessa gangsters användning av tekniska landvinningar. Polisen måste få en ärlig chans att hänga med. Det förstår alla. Möjligen med undantag för en och annan övervintrad hippie långt ute på vänsterkanten och några övertaggade 17-åriga nyliberaler. Den viktiga frågan är hur mycket balansen mellan statens legitima möjligheter att bekämpa brottslighet å ena sidan och å andra sidan då hur individens integritet ska den, hur ska den förskjutas den här balansen? Alltså, lagrådet, en myndighet som granskar nya paragrafer innan de träder i kraft, är inte imponerat av just den här förskjutningen i alla fall. Förslagen urholkar i skydd av de rättigheter som ges i regeringsformen. Kanske det är fel på hela jävla regeringsformen och ja, jag vet inte, kanske hela svenska rättssystemet måste göras om, man vet ju inte. Om det här har varit, man kan säga så här, om det här har varit kärnan i djupa staten, så har det också medgivit framväxten av den här jävla kreatursmentaliteten som vi har här. Ja, och då kan man ju säga så här, ja men då är det nog ingen dålig idé att skaffa ett nytt rättssystem, det tror jag inte. Så kan det vara. Nej, det är, ja, faktiskt. Ja. Annorlunda uttryckt, murarna mot statliga övergrepp på människor är under attack alltså. Ett problem med att kunna avlyssna människor som kanske kommer att bryta mot lagen är att oskyldiga drabbas. De skötsamma, lillsyran, grannen som inte bett om att beväga iväg med en gangster, arbetsgivare etc. Integritetsrisken för tredje man ökar och det kan i flera fall komma och visa sig att en person som utsatts för åtgärden inte var delaktig inom brottslig verksamhet. Det är betänkligt, särskilt om ingripandet intrång är allvarliga för den enskilde och riskerar att minska den utsatte och andras tillit för myndighetens brottsförebyggande arbete. Ja, det kan man ju säga. Det kan man ju säga alltså. Och risken är betydande att i den praktiska tillämpningen uppkommer fall som med fog kan uppfattas som trakasseri eller otillbörlig kontroll mot ovidkommande. Ja, man kan väl säga så här att när vi har kommit dit här att Ojsan skriver så här ur det här perspektivet, så kan vi säga så här: nu är det inte så bra att ha gått i Pride-tåget. Så kan man säga. Så kan man säga. Mm. Jag tänkte på... Ja. Inte helt överraskande avstyrker lagrådet den här delen av lagförslaget. Den förra regeringen struntade ofta i de här juristernas åsikter, så till den milda grad att Gunnar Strömmer gick till val på att respektera lagrådet. Men väl vid makten förvandlades den nya justitieminister snabbt till sosse. Även tunga remissinstanser har skrikit i högan skyn. Det är domstol som ska avgöra om dessa tvångsmedel får användas. Men Svea hovrätt, för att ta ett exempel, suckar att underlaget för prövningen blir så luddigt att det riskerar att bli symboliskt och att förtroende för domstolarna undergrävs. Socialdemokraterna inledde raserandet av rättssäkerheten. Tidöpartierna tog över stafettpinnen och ökat tempo till rivningsprojektet. Frågan är hur mycket av vår frihet som återstår när politikerna är färdiga med sitt äventyr. Ja, det beror ju på hur snart vi reser oss upp och säger ifrån alltså. Det beror på oss, ja. Ja. Inte dem. Ja. Det beror på oss. Det beror på oss, ja. Precis.
Och ja, Douglas MacGregor varnar för, eller han säger att NATO varnar medlemmarna för att skjuta mot ryska missiler överhuvudtaget. Ja. Mm. Det gör de nu. Det gör de, ja. Ja. Och de gör de det. Och ja. Mm. Ja. Och den här framstående ryska fysikern Alexander Shiplyuk har dömts till 15 års straffkoloni för förräderi. Och det skulle man ju kunna säga, det sammanfattar väl saken, antar jag. Han måste helt enkelt ha pratat klart, alltså. Mm. Ja. Och jag vet inte, 15 år för förräderi, det är inte så mycket för han åt oss. Nej. Ja, han har nog sagt en del. Jag vet inte hur de har det i Ryssland. Jag är så inte förvånad om de har dödsstraff för det också i straffskott. Nej, det kanske de inte har, men det är nog... Det är nog. Men livsstil har de ju säkert i alla fall. Ja, det tror jag. Ja. Jag kan tänka mig att 15 år, det kan vara typ det minsta du kan få för förräderi kanske. Mm. Nu gör de det extra tydligt från ryska sidan när Lindsey Graham har försetts med glödande horn. Ja, och föreslog att Israel skulle rikta in sig på flera mål i Iran. Alltså, i 6 månader har jag sagt slå mot Iran. Alltså. Och de har oljefält och de har högkvarter för så att säga, islamistiska revolutionära gardet. Och ja, som kan ses från rymden och bara torka bort dem från jordens yta. Mm, precis alltså. Och jag tycker då att eftersom han ändå ledde ut frågningarna av Kavanaugh där och när han skulle tillträda högsta domstolen, och dessutom är Lindsey Graham alltså domare, militärdomare alltså. Är det inte konstigt? Och han verkar ju inte ha en aning om någonting alltså. Nej, han verkar inte ha koll på något. Nej. Eller också är det teater alltså. Det skulle kunna vara det då. Save Act heter den här då, alltså. Kräver att delstater upprättar ett program för att ta bort icke-medborgare från sina befintliga väljarlistor och ger staterna då kostnadsfri tillgång till Department of Homeland Security och Social Security Administrations databaser för att göra det här då. Och det handlar ju om att om inte kongressen då försvarar den här Save Act då, bevara valintegriteten, ja, då blir det svårt att göra någonting överhuvudtaget. Då skulle det då i det läget bli någon form av händelse, reguljär eller paramilitär eller vad som helst, alltså mot vatten, kraftförsörjning, telekom eller whatever, alltså då är militären inne på banan direkt alltså nu. Det är sånt här som får ormtunga på Aftonbladet att skrika högan sky. Ja, faktiskt. Ja. Och det finns alltså ett litet villkor om innan den 30 september eller så stängs regeringens finansiering ner. Och vad händer då om det blir en rejäl kinetisk militär eller paramilitär verksamhet som utgör ett hot mot konstitutionen? Ja, då händer det som händer helt enkelt. Mm. Så kan man säga, det gör du ju alltid, det som händer, det händer ju. Men vad som händer får man fan... Det är ju sådana uttryck som gör att folk blir så jävla trött på det. Du säger ju aldrig någonting. Jo, men jag säger ju allting, det är det liksom. Ja. Men du måste ju lyssna på mig, säger du. Nej. Aldrig haft. Ja. Ja, hur kommenterar Sakharov det här med Romstadgan för ICC och med villkoret om att domstolen och jurisdiktion träder i kraft för krigsförbrytelser om 7 år alltså? Och vad är enligt Moskva anledningen till sådana villkor för ratificeringen då? Sådär? Och ja, både Kiev-regimen och ICCs rykte är välkänt, säger hon då diplomatiskt. Varken det ena eller andra är oberoende och har inget med lag och rättvisa att göra. Och så är fallet när minus för minus inte ger plus, utan kvadrerar i laglöshet istället.
uttalandet av Ukraina vid ratificeringen för Romstadgan visar tydligt att den sanna inställningen hos myndigheterna i Kiev till internationell humanitär rätt och rättvisa i grund och botten vill de ta bort sina medborgare från den jurisdiktionen. För även denna domstol som är mest lojal mot dem, men samtidigt behålla möjligheten till åtal i Haag mot medborgare i andra länder på anklagelser som har tillverkats av Kiev självt. Ja, ett sånt steg kan inte betraktas som något annat än en oförställd avsikt att förse sin militär med carte blanche för att begå allvarliga krigsförbrytelser. Alla försöker undvika ansvar är dömda att misslyckas. Ukrainska brottslingar som gör sig skyldiga till allvarliga internationella brott mot sina egna och ryska medborgare såväl som deras hantlangare kommer att ställas inför rätta och få ett välförtjänt straff. Ja. Ja. Chefen för IAEA, Rafael Grossi, meddelade att han efter sitt besök i Kurchatov bristen på tillräckliga bevis på att ukrainska styrkor beskjutit kärnkraftverket i Kursk. Och han har fått en sån där clownutseende då. Vad konstigt. Ja, det är ju antingen det eller ett par kölsvarta, alltså glasögon. Han får bosa den efter sånt uttal. Ja, farligheten i radioaktivitet skulle ju vara förärlig för IAEA om de inte har sagt något om på hela tiden. Det kan man ju bli jävligt pinsamt alltså. Donald Trump, han sa ju här förleden att det finns 325 000 barn som är borta alltså. Ja. Immigrant. Och Kamala tillät att de här blev som handelsvara. Trafikerade in i Europa. Ja. Och många av dessa barn är nu i sexslaveri eller för de döda. Och det är nog fan tyvärr sant det där. Och kronofogden är överbelastad, hinner inte med alla samtal alltså. Men det har ingenting med någon jävla skuldmättnad i något valuta finansiellt system att göra. Nej. Och man kan ju fundera lite på hur det egentligen kommer sig att skulder i privata finansinstitut vara för alltid och ska hanteras av det offentliga alltså och betalas av det offentliga. Medan skatteskulder normalt sett preskriberas efter 5 år. Och det här är ju faktiskt ett gyllene tillfälle att rusta upp kronofogden. Alla kan ju få jobb där. Ja. Om alla jobbar av kronofogden så kan vi gå runt och kräva in skulder av varandra hela dagarna. Ja. Det är svinbra blir det. Ja. Ja, det är bättre än att ha bank till och med. Ja, det är konstigt alltså. Och han... Ja, det är konstigt alltså. Det var konstigt alltså. Genom att upprätta nya och använda nya finansiella system kan Kina och Ryssland runda västerländska transaktioner. Om det svensk media får börja skriva så. Ja. Vi har ju fortlöpande hållit oss underrättade om vad BRICS sysslar med. Bygger alternativa betalsystem, skapar valutor och bland. Nu har det gått så långt så svensk media måste kort och koncist liksom skriva. De är tvungna att skriva helt enkelt. Det kan man ju ta som en signal om att det är något på gång kanske. När det gäller ekonomiska och sen kommer spörsmål. Det här med när han åker till Mongoliet då, Ulan Bator där. Och jag röda vet... Röda mattan. Va? Ja, det är röda mattan och hela kittet. Ja, Det är Putin alltså som är i Mongoliet. Då. Konstigt alltså. Och ja, hedersvatter och röda mattor och hej och ho. Det finns till, jag tog något lite klipp där han gick ut till folk som stod och tittade så, och snackade med honom på hand. Om man slår på Brasilien på bloggen så får man upp 18 sidor ungefär med artiklar om... Om Investors inblandning. Ja, till exempel alltså. Och vad ska man säga? Brasilien och Ericsson till exempel. Och, kan man säga. Man kan säga ABB också. Och det spårar ur samtidigt i Brasilien helt. Och det här gör ju att då... Den ukrainske utrikesministern spårar ur och avgår. Och han är ju den som har bland ministrarna. Nej, det spårar ut lite överallt nu.
Ja, och där i Brasilien, där finns det röstningsmaskiner som inte är fria från skadliga infogningar. Nej, just det. Så är det. Ja. Det är ju lite speciellt. Mm. Ja, det är lite kul också att se Anders ormtunga Lindgren på Aftonbladet så skrika våra för censur helt enkelt. Ja, och nu... Samtidigt man försöker dölja att han är då. Ja, precis. Nu täpper Brasilien igen truten på Musk då. Och han gillar ju inte yttrandefrihet som jag skriver där. Och Starlink kör ju på ändå alltså. Ja, inte i Ryssland dock, för det är de bortsanktionerade. Ja. Det märkte Ukraina när de gick in bort. I Kursk. Ja. Oj, fan vad dumt. Ja, och svenska företag representerade Brasilien är exempelvis ABB, Alfa Laval, AstraZeneca, Atlas Copco, Autoliv, Electrolux, Ericsson, Sandvik, Scania, SKF, Stora Enso, Tetra Pak, Thule, Trelleborg, Volvo. Tusentals svenska medborgare är bosatta i Brasilien. Och de flesta i São Paulo. Ja. Investor bingo, eller? Ja. Faktiskt. Mm. Ja. Nu är det slut på det roliga för ex-användare i Brasilien. Mm. Snälla lilla ontunga, det har precis börjat. Ja. Dessutom han hade en annan också. Han började ju tycka mer att ex är ju en helt meningslös plattform. Just det. Jag tror man bara upptäcker att folk tycker att han är meningslös. Ja, faktiskt. Så. Ja. Tråkig historia, det är klart. Mm. Ja, det där är konstigt faktiskt. Det måste man ju säga. Mm. Och Turkiet ansöker om medlemskap i BRICS formellt. Undrar om man ska få det i NATO då? Det borde ju, det var som någon föreslog där på Twitter, Lex, för timmen jag delade igår, att nej, men det är inga problem eftersom BRICS är en ekonomisk koalition och det andra är en försvarsrörelse. Det var inga kymmer som hans. Ekonomi var ingen del av det moderna kriget. Nej, inte på det sättet. Och ekonomiska... Han var svensk, tror jag, till ekonomiska sanktioner mot Ryssland, det... Mm, har ingenting med krigföring att göra. Nej. Det är affärer, ser du. Krig är krig och affärer är affärer. Ja, och Starlink kanske använder bitcoin helt och hållet. Vet man aldrig. Nej, det vet man aldrig. På tal om det... Men det är inte helt möjligt. Transparenta internet och... Vad tror du händer då när de kommer på då liksom att då syns pengarna? Ja, hur de har rört sig sen. Det är bara så. Varenda jävla enhet bitcoin syns sen liksom bara... Köper du någonting för den där så ser man var den har tagit vägen. Mm. Ja, det har ju sagt... De kommer aldrig gå med på en så transparent ekonomi så alla kan se vad de gör, har vi ju sagt från början. Men frågan är väl här nu om inte det kommer att införas på ett annat sätt som de inte hade tänkt på. De som vill gömma sig mest kommer att finna sig stå med det som är mest transparent. Om folk i allmänhet kan förstå nyttan av transparens och det där, så kanske de kan komma över sig själva också lite grann. Ja, men lite så, va? Vi får väl hoppas på det. Ja. Vi får hoppas på att människor inte vill framstå som gnidna, giriga, små själviska kräk. Sa du det att ormtunga tyckte att det ser ut som att Elon Musk manipulerat? Ja, det sa du, va? Ja, Musk hade faktiskt ett inlägg om det, som var skrivet innan ormtungas inlägg om just de här, hur de fungerar. Och det är ju som så, om du håller på och delar på Musk hela tiden. Mm. Då kommer algoritmerna att tro att det där tycker du är bra, så kommer du få se, även om du skriver att fy fan vad dumma han är. Mm. Så algoritmerna ser inte vad du skriver, utan de ser bara att du delar. Mm. Och det du delar, det anser de att det måste du tycka är positivt. Mm. Kan också vara bra att veta, det kan vara bra att känna till hur de här algoritmerna fungerar. Ja. Och Turkiet ansökte om medlem i BRICS enligt Blomberg. Det är ju bra att veta.
Och så USA beslagtog NATO. Och USA beslagtog Maduros plan. Maduro har bara ett och han har inte råd att köpa nio. Ja, jag vet det fan alltså. Ja. Ja, det där är ju och sen det här själva konflikt, essensen i konfliktens upptrappning eller vad man ska kalla det för. Det är ju liksom ett noga regisserat spel när det gäller situationen i Ukraina, eller situation i Ukraina ska jag kanske säga. Ja. Och ja. Faktiskt. Ja, det är inget tillägga liksom. Jag också det är hyfsat jävla välplanerat det som sker och har skett här det senaste decenniet. Det är längre än då. Ja, det är som det är alltså. Och ja, hur du, jag vet inte. Det här är ju liksom, som sagt, nu har hela regerings eller hela ministergarnityret avgått snart för Zelensky. Och han gör en Hitler. Han har inga pengar och ja, vad återstår nu här? Alltså jag säger bara, en politisk asyl i Sverige, det vore fan roligt alltså. Ja, då dör jag fan alltså. Man söker politiskt. Ja, jag vet inte fan om min hjärta klarar. Ja, jag tycker det ska vara hur kul som helst. Ja, alltså det är just det jag menar. Jag dör av glädje. Och det finns andra sätt att dö på. Så det jag kan leva med och dö så. I förrgår var den socialistiska republiken Vietnams självständighetsdag där. Och ja, det här var en gång i tiden någonting som var under fransk kolonialt styre och senare ockuperat av Japan under andra världskriget. Och segern i augustirevolutionen 1945 avslutade den utländska dominansen och etablerade Vietnam som en oberoende stat. Och ja, 79 år sedan då president Ho Chi Minh deklarerade att den här demokratiska republiken Vietnam i någonting som heter Ba Dinh Square i huvudstaden. Och en av de första gratulanterna var då Sovjetunionen. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här. Det verkar som att mycket tillkom just där i slutet av andra världskriget, och det här har liksom hela tiden varit upplagt, och några känner alltså mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral. Affärsmoralen hade de ju liksom kvar och så. Ja, de behövde ju inte förändra den. Det kom ju lägligt nog ett kallt krig till deras undsättning. Ja, och det räckte ju den vid det tillfället att skylla på brorsan. Men den tiden är fan förbi nu. Du går inte ens skylla på kusiner eller någonting. Och det här med Japans roll i det här, jag vet inte. Men jag tror vi har tagit, jag tycker inte vi behöver ta det nu alltså, igen. Nej. Slipper igen. Ja. Det här med jord eller blod är ganska så viktigt ibland faktiskt. Det måste man tänka på alltså. Och speciellt när det handlar om, alltså som konstitutionell grund för någonting. Alltså man kan inte ha blod alltså, eftersom människor kan röra på sig. Då så i fall, gör ju, det kan man, men det går åt helvete. Ja, det har Tyskland provat och börjat skrika med Lebensraum. Israel har provat det också. Det har inte funkat så här jättebra alltså. Och det är ju någonting visst med det. Det finns två som har provat det, och de är varandras motsatser, då ska de verkligen. Ja, eller ska föreställa det, ska man säga. Ja, visst. Det ser man. Ja. Så det kan bli. Ja, tänk vad konstigt. Faktiskt. Konstigt att man kan vara så jävla oense när de är så överens i grundläggande. Så. Ja, faktiskt. Det är lite konstigt. Det är lite märkligt, ja. Ja, som sagt, han är speciell, vår käre Anders Lindberg alltså.
Ja, du, det kan man säga. Mm, enda svenska gudsbarn. Ja. Polis skickar sexinviter till unga kvinnor i Sundsvall förstås. Skickar dickpics och grejer. Vem har inte gjort det om man varit polis? I Sundsvall? Nej, kan man ju fan fråga sig. Ja, oh, nej, jag vet inte. Vad fanns jag? Det är ju sorgligt så in i helvete naturligtvis. Ja. Igen, alltså om att det är lite galljumor, annars så går man ju fan och hänger så. Ja. Och Leif Ivan och Think Pink, där de krävs på 250 miljoner efter sopskandalen. Jag tänker osökt på den här båten då, som ligger där i en hamn strax söder om Sundsvall där. Och jag undrar om inte det där kommer bli en följetong när Kronofogden ska mäta ut båten för Leif Ivan alltså. Och får underhålls... ansvaret för den här båten också och flytta den och greja oss. Vi kommer att höra mer om det här Think Pink skandalen, det är helt säkert. Ja, och det var ju rätt så mycket pengar, alltså en kvarstad på 250 miljoner, men det som rent faktiskt finns säkrat är ju ingenting alltså, men en 250 miljoner vill de ha i alla fall. Ja. Ja, jag vet inte. Och som sagt, de kommunala nivåernas beslutsfattare, de har naturligtvis ingenting med saken att göra. Naturligtvis inte alls varit mutade heller, för då skulle ju det ha kommit fram då. Inga kickbacks på den nivån. Nej. Så är det. Ja, nej, men jag vet inte liksom vad vi ska säga egentligen alltså. Mer nu. Ingen säger tack för det då. Det kan vi göra alldeles strax alltså. Mm, jag ska bara titta så vi inte har något sånt där centralt viktigt som vi kanske har. Mm, jag vet inte. Men det har du en bild också. Någon trädde plastpåse nu. Ja, men det kommer ju flera. Va? Det kommer ju från många olika håll det här. Så det blir lite samma sak ändå. Alltså. Ja. Faktiskt. Ja, men den är ju lite rolig tydligen för dem. Det skulle jag tro, jag inte säger att spelar roll. Denna, men den har du ju här. Svenssons flockar runt Wallenberg när han blev i skogskriget. Han tycker jag sitter som en fläskläpp här på befolkningen. Mm. Ja, men faktiskt. Och som sagt, om ni väljer mig då till president, så kommer jag göra ett bättre jobb än den nuvarande administrationen då. Säger kamelen. Som är den nuvarande administrationen. Ja, jag vet inte, det går inte ens hit. Alltså, det är ju sämre än Göteborgs skämt. Ja, jag tog upp det där med silverdollarn och det visar sig så här faktiskt. Den 22 september 2020 antog det amerikanska representanthus i lagstiftningen för att tillåta prägling av Morgan och Peace-dollarmynt. 2021, 100-årsdagen av övergången från Morgan till Peace-dollar för att minna denna betydande utveckling av amerikansk frihet. House Bill 6192, 2021 Silver Dollar Coin Anniversary Act, tillåter produktion av Morgan och silverdollar på 26,73 gram och inte mindre än 90% silver. Den 18 oktober 20 godkände den amerikanska senaten enhälligt lagförslaget och det undertecknades i lag av president Donald Trump den 5 januari 21. Citizen Coiners Advisory Committee godkände enhälligt utformningen den 19 januari 21 och med rekommendationer som var skickas till finansminister Steve Mnuchin en dag före slutet av Trump-administrationen. Det finns ingen känd myntgräns och myntningen kan inte påbörjas förrän efter den 1 januari 21. Vad ska man säga liksom? Det var nog inte... Man kan säga att det verkar bli lite guld och silver på ingången. Ja, det kan man väl säga. Inte bara, det är troligt. Och den här hittade jag alltså, för jag satt och letade efter varför den hette Morgan Dollar. Mm. Då. Jag tänkte, nu måste jag hitta den här jävla löken igen alltså. Mm. Men då slog det mig helt plötsligt, för fan han som, såklart då, var ju JP Morgan som
låg bakom bankrånen såklart sådär. Givetvis. Det är helt omöjligt, ja. Nej. Det kan man väl säga då sådär. Mm. Hade inte varit helt överraskande. Nej. Och att den här jävla Ike Clanton då, hade han klarat sig de här olika gångerna. Och han hade ju naturligtvis den här andra jävla sheriffen också som var ovanpå White Earps, eller Bröderna Earp där. Han hade ju naturligtvis honom i hampan, det tror väl fan det. Det hade ju underlättat betydligt, eller på alltså, ja, det kan man nog med snäcket. Att han ville ha kontroll på båda sidorna, han hade lärt sig någonstans. Det är jag helt säker på. Han snappat upp det i sin umgängeskrans. Ja, men typ. Sådär alltså. Ja. Men ja, med det då en bild på kungen och hans, ja, vad man nu ska säga om det där, det säger vi ingenting om faktiskt. Det svenska kungahuset står för sitt och så kommer det att behöva bli alltså. Mm. Så är det också. Och som sagt, kommunen får inte låna mer pengar. Nej. Ja, det är nog allvarligare än många tror faktiskt. Ja, det där är ju givetvis. Ja. Det blir konsekvenser av det. Ja, och för första gången på 2 år importerar EU mer gas från Ryssland än från USA. Och det är ju jättekonstigt alltså. Det är nästan lika konstigt som att den ryska oljan kommer till Europa via Indien nu för tiden. Mm. Faktiskt. Ja. Ja, men med det då Conny, så får väl vi säga att vi har kommit varvet runt åtminstone. Det har vi lätt gjort där på 2.19. Ja, men det är piglar, det är bara piglar där en gång i veckan. Så. Men snart är det fredag och ni ska ha en alldeles fantastisk piglördagskväll, så hoppas jag att solen lyser på er i ljuset av verkligheten. Vi hörs på fredag. Hej. Simma lugnt.